Kvartsfinalspelet går vidare. Dags för match 4. Vår huvudmatch hämtar vi från Cloetta Center i Linköping. Linköping mot Södertälje. Linköping leder med 2-1 i matcher. Övriga möten idag, det är Färjestad mot Modo, Timrå och Djurgården och Frölunda Luleå. Och de här lagen som är hemma nu har 2 raka hemmamatcher. Det stora samtalsämnet annars idag har varit Peter Forsbergs eventuella comeback. Han har värmt upp idag, Kalle. Ja, han gör det. Frågan är om han kommer att spela. Vi vet inte än. Nej, det är ingen som vet mer än 20 killar i Modos omklädningsrum och ett antal tränare där. De bestämmer sig inte förrän efter uppvärmningen. Det är därför man har en matchuppvärmning många gånger, för att killarna ska få känna på det och om de är klara eller inte. Det kan vara så att man har lite ont och svårt att bestämma sig. Då är de här 20 minuterna innan match väldigt, väldigt viktiga. Han har gjort väldigt fina comebacker tidigare. Vi minns 2002. Ja. Inte en match i grundserien NHL, och sen gick han in och dominerade fullständigt slutspelet, vann poängligan och var helt outstanding. Gjorde 27 poäng under det slutspelet, och förmodligen är det ju naturligtvis, det borde vara ett lyft om man kan spela. Ja, det är ju det. Tyvärr skulle jag vilja säga att vi har tittat hela säsongen här, att vissa killar som kanske inte gör det som krävs för att det ska bli ett komplett lag, och Peter har ju varit med mestadels också, så att jag är lite orolig för att vissa som har tagit ett steg upp nu i slutspelet ska ta det här klivet tillbaka igen, och det är väl det som oroar då. Mm. Vår huvudmatch är alltså mötet i Linköping mellan LHC och SSK, och Arne och Ankan är på plats. Vad har ni för känsla inför den här matchen? Ja, det är ju på det viset att det är bara en enda match i den här kvartsfinalrundan överhuvudtaget som har gått i förlängning, och det var den förra matchen mellan de här 2 lagen. 2 gånger om så har Linköping vunnit med 2-1, så jämnt har det varit så det förslår. Det var nästan så att den ena av de här segrarna som kom under ordinarie tid också var i sadden, för det var i 59 minuter. Men visst är det jämnt, det har varit förvånansvärt jämnt. Det är ändå 2:an mot 8:an i serien. Det är ju Södertälje som har i några lyckorus spelat mycket, mycket, mycket bättre än i grundspelet. Och ni har sett i nederkant på bild inbördesmöten 3-1 alltså till Linköping i grundserien. Och här är det 2-1 i matchen mycket riktigt då till Linköping, som naturligtvis är favorit i kraft av hemmaplan här. Ja, det ska de vara. De var ju i grundserien näst bästa hemmalag efter Frölunda. Men har inte fått till det riktigt, men det kan bero på hur bra lagen ser ut faktiskt här i slutspelet nu. Det är och som sagt, bra lag. I Scania ringt en senast förlängning, och då klev backen Andreas Pihl fram. Han som bara gjorde 3 mål i grundserien. Men här gör han sitt viktigaste mål för säsongen. Först en forehand, sedan en backhand, och då får till och med Stanja ge sig. Södertälje får ge sig, matchen är avgjord. Linköping vann den med 2-1 och leder alltså med 2-1 i matchserien. Tungt mål. Mycket, mycket tungt. Mycket bra gjort av Mika Peltola, nummer 8 också, som matade fram det där till Pihl. Och jag tror att Pihl var nästan mest förvånad själv. Bra gjort. Brukar inte vara målskytt alltså. Kalle Johansson vet ju hur det känns att kliva fram som back och göra mål på det där viset. Du har gjort några i övertid, men inte i slutspelet heller lyckats göra någon. Du, Kalle, målvakten är ju viktigare. Ratislav Stanja känner du till, för han har tillhört Washingtons organisation och han har spelat bra i den här serien. Vad är det för typ av målvakt? Det är en kille som spelar på instinkt och impuls. Det är väl kanske inte den killen som är lugn och sansad och metodisk, utan han spelar precis som dagsformen avgör, som många spelare gör. Va? Många målskyttar spelar så de gör mål när de känner sig fräscha och pigga. Men det är en kille de tror på i alla fall i Washington och har gjort bra ifrån sig. Så att blir det spel där borta igen, så blir jag inte förvånad om han kommer tillbaks. Apropå spel. Peter Jylander, Roger Johansson. Spelar Peter Forsberg eller ej? Och här i Löfbergs lilla arena i Karlstad är den stora frågan: Peter Forsberg spelar, spelar inte. Han har undersökts av en handspecialist idag i Umeå, och nu vet vi, Peter Forsberg spelar för Modo. Ragge, vad betyder det? Ja, givetvis ganska mycket. Moralen kommer höjas i laget. Vissa spelare som inte har varit framträdande under slutspelet kommer att kliva fram och göra sitt i laget. Så att Peter själv då givetvis väldigt matchotränad, men vinnarskalle kan smitta av sig till resten av laget. Tror du att detta räcker för Modo idag? Givetvis kommer det höja kvaliteten i laget, men samtidigt så möter man ett Färjestad som har 2 matcher på hemmaplan som inte har förlorat på 12. I Karlstad, Färjestad mot Modo. Med Peter Forsberg som det ser ut. I den här serien känns det som om
Färjestad har vuxit undan för undan. Modo vann ju match 1 och spelade riktigt, riktigt bra. Ja, det gjorde de. De dominerade den matchen. Det är ingen snack om den saken. Bästa matchen de har gjort i år. Tyvärr får jag väl säga så var det bara ett par killar som tog med sig intensiteten vidare i serien. Dan Heinoth som alltid ger järnet, framförallt i slutspel. Andreas Holmansson, Magnus Estrin. Resten tycker jag kanske inte sjönk tillbaka jättemycket, men det räcker det där lilla du förlorar så kliver det andra laget fram. Det är så pass viktigt i slutspelet alltså. Och ni ser poängligan Kära och Sori toppar Färjestads interna poängliga, de båda backarna. Anders Fredriksson, Hans Virus Lindberg, är det en skräll på gång i Timrå? Djurgården leder matchserien 2-1. Ja, vi får väl se. Det är ju så att Timrå fortfarande har kvar hemmaplansfördelen i den här matchserien. Vad tror Hans Virus Lindberg om fortsättningen? Jag tror att Timrå har en bra fördel nu när man har 2 hemmamatcher på raken. Men man måste också förvalta det här och det måste man göra genom att man ökar tempot i allt vad man gör. Skridskoåkning, passningar och framförallt spela puckarna djupt och begå i anfallszon och begå lite misstag. Så det gäller att ta tillvara på de målchanser man får för att Djurgården har varit bra försvarsmässigt. Klockan 19 nedsläpp i E.ON Arena i Timrå. Ja, Djurgården har varit bra försvarsmässigt. Vad är det som har hänt med Djurgården? Nej, jag vet faktiskt inte vad som har hänt. De har i alla fall fått in den här jämnheten över en längre period mot vad de har haft innan. 4-5 matcher i serien sen har det varit en djupdykning. Nu har man hållit detta sista delen av grundserien och tagit med sig in i slutspelet. De är väldigt duktiga på att få Timrå att stanna upp i uppspelsfasen. De kommer inte med någon större fart Timrå och gör det lätt för backarna, Djurgården och sina egna backar att stanna högt upp i banan och bryta Timrås spel så att de har ingen fart under skridskorna alls. Alltså. Det känns som den här matchen har alla möjligheter att gå till 7. Absolut, det tror jag. Och så dessutom har vi 2 mycket, mycket bra målvakter i den här serien också. Till 7 matcher går vi knappast serien mellan Frölunda och Luleå. Frölunda leder 3-0 i matcher. Och kan du se någon som helst anledning till att Luleå ska vinna idag? Jag önskar jag kunde säga det för Luleås skull. Men tyvärr så är det så att Frölunda är så pass mycket bättre. De har haft otur med skador i Luleå och man kämpar alltså både motvind och uppförsbacke mot ett jättebra lag. Så att det blir oerhört svårt, oerhört svårt. Nu ska vi få reda på, Kalle, vad du tror om kvällens matcher. Det är också oerhört svårt. Vi har ju tippat lite här. Färjestad, Modo, jag tror faktiskt på Netta för Peter är tillbaka i och för sig. Men jag vet inte om de andra killarna klarar av att kliva upp ett snäpp till. Timrå och Djurgården, ett kryss, har varit en jämn serie i de första 3 matcherna. Kommer att bli oerhört jämnt idag också, så att ett oavgjort resultat är inte omöjligt där. Frölunda, Luleå, den vågar jag säga att Frölunda vinner. Jag tror på det. Komplett lag mot ett sargat Luleå som har fått slita jättehårt de 3 första matcherna. Väldigt trötta. Linköping, Södertälje. En etta tror jag på just för att deras kunnande är lite större. Södertälje kämpar och sliter oerhört hårt varje match. Men kunnandet kanske är lite lägre än Linköpings. Vad är det för oss på den här fyrlingen? Det är bra, har du spelat? Ja, nej, det har jag inte gjort. Jag fick reda på det där nu. Du, vad talar egentligen för Södertälje i den här matchen? De krånglar sig vidare i sista minuterna till slutspel. Mm. Och sen så har man spelat, som sagt, var ganska bra. Men man har förlorat 2 matcher knappt och det måste tära. Ja, det tar hårt, men samtidigt så är det ju skönt att veta att man är med hela tiden. Man har chansen. Man vet att det är så tätt. Och nästa gång är det våran tur kanske att vinna. Det är så de måste tänka. Så att jag tror just för deras kämpaglöd och intensitet i varje match, varje närkamp. Man går in och tacklar varenda gång man har chansen. Och det kommer bli jobbigt för Linköping i fortsättningen. Om det blir en lång match är detta, det kommer att tära på dem också i 6:e-7:e matchen när man har fått ta emot så mycket stryk som man får av Södertälje. Kan väl höra vad Arne Ankan säger som sitter på plats i Linköping. Vad talar för SSK i den här väldigt svåra bortamatchen? Det enda som talar för dem egentligen är att det har varit så jämnt i de tidigare matcherna så de känner ju verkligen att de är med. Sedan talar kanske också just det där du nämnde att de kom sent in i slutspelet och liksom känner att det här var en bonus. Jag tror med det sista mycket, men jag tror inte att Södertälje kan tackla sönder Linköping. Där är de alldeles för starka för Linköping. Och det kostar faktiskt på att tackla också. Men det är inte bara den som tar emot utan även den som ger som ödsla kraft. Det är ett imponerande försvarsspel. Det är nog det som i så fall talar för Södertälje och att de visar så pass bra tålamod som de har. Sen har de ju lite reserv i Kyle Calder och Scott Thornton som inte alls har varit riktigt så bra som jag trodde så här långt. Det gäller ju Morrison och Krubel också. Där finns också en reserv som kanske är ännu starkare. Det minns vi från grundserien där de dominerade ganska kraftigt Knobel med sitt skytte. Morrison med sina passningar. Stania har Kalle Johansson talat om redan.
Norrena är ju den andra målvakten här ikväll, också en riktigt, riktigt bra målvakt. Han gör kanske rent av sin bästa säsong. Nej, det tror jag inte det här. Den är inte slut ännu. Att kan bli en av mina bästa, men visst har man fått vara med i slutet tidigare och spela stabilt. Men det har gått bra. Vad talar för Linköping ikväll? Ja, vi har ett bra lag och är taggade och känns stabila. Att det här. Förstås är vi också på hemmaplan att här är vi inte lätta att slå, men det här, det blir jämnt. Det har varit jämna matcher nu på slutet. Ni har vunnit bägge. Hur mycket betyder det psykologiskt? Ja, visst är det jätteviktigt att vinna, för det här matchen inte tar slut om man inte vinner här. För någon av första tre matcherna så det här. Det är klart, det är viktigt. Men vi visste att det kommer att bli så och vi har bara fortsatt att jobba på. Och det känns, som jag sa tidigare, bra. Tror du på en annan matchbild idag än tidigare? Jag har svårt att se det, att det här, det går inte att gå in här och börja spela glänshockey på så sätt, för motståndarna kommer inte att spela, bjuda upp till dans, om man säger så, och det ligger inte i vår spelfilosofi heller, så det blir säkert som tidigare, hård kamp och förhoppningsvis skapar vi målchanser som tidigare också. Fredrik Norrena, färgstark spelare, härlig profil. Ja, det är lite olika. Det är en väldigt, väldigt bra målvakt. Och vi har lite olika spelstilar på målvakten. Jag tänker på Lundqvist, Gerber som är oerhört teta. Inte briljerar inte på det sättet som Norrena gör. Han är artisten, konstnären. Slår härliga passningar. Han är också lite mer riskig. För det kan bli en och annan blunder. Men det är en mysig kille. Härlig målvakt att titta på. Fredrik Norren, alltså Linköpings målvakt. Det har handlat mycket om försvarsspel i de här tre första matcherna lagen emellan. Och då är förstås Niklas Hävelid en nyckelspelare. Den stora nyckelspelaren skulle jag vilja säga i Södertälje. Pressen är nu på Södertälje. Ja, det är det. Vi måste vinna minst en här nere nu då, så att vi får börja idag. Försvarsspelet har varit bra. Anfallsspelet inte så bra. Tror du att... Att det har blivit för stor vikt vid försvarsspelet? Nej, det vet jag inte. Det är ungefär sett likadant ut hela säsongen. Vi har spelat ganska tajt bakåt. Vi har haft svårt att göra mål, men det är ganska täta matcher och det är små marginaler och tillfälligheter avgör, så att vi får nog inrikta oss på att hålla tätt bakåt och sen ta vara på de chanser vi får framåt. Vad betyder bortaplan i ett sånt här läge? Ja, jag är hellre att spela hemma i Skåne. Det är inte så klart med vårt publikstöd vi har där, men samtidigt tycker jag vi gör en bra match här nere sist, så att chanserna finns absolut. Hur tungt är det att förlora som ni har gjort två gånger i rad? Nej, det är ju surt. Jag menar, det spelar inte så stor roll om det blir 7-1 eller 2-1. Det är en torsk i slutspelet, så att, men nu måste vi vara vinst idag. Vad talar för det? Ja, kan vi hålla ihop bakåt och sen ta vara på chanserna så ska det nog kunna gå. En titt in i Linköpings omklädningsrum, en titt på den imponerande laguppställningen. Och det gäller ju samtliga laguppställningar i slutspelet. Man blir faktiskt lite imponerad när man läser laguppställningar. Det är idel storspelare. Det är väl kanske därför det inte blir så mycket mål och det är tålamod som är det genomgripande. Och det är lag som inte har bra försvarsspel. De är bara borta. Man måste vänta ut misstag nu, det är det handlar om. Sån kvalitet är det på spelarna, till exempel på Thomas Johansson. Ja, kaptenen i Linköping som har bär ett tungt plats. Både på och utanför plan vill jag påstå. Mycket, mycket stark i offensiven, har ett bra skott och får komplettera Magnus Johansson i powerplay. Och sen tror jag han är en oerhört viktig länk mellan spelarna och lagledning och klubben i övrigt. Det är en klok kille. Som sagt också mycket imponerande forwardsuppsättning. Tänk bara på att Tim Eriksson till exempel inte ens är nominerad. Han var landslagsspelare i fjol. Och så har vi då passningsgeniet Brendan Morrison. Som inte har visat så mycket hittills i de första tre kvartsfinalerna. Och där har du ett litet reservkapital som säger Linköping, som jag också tror är väldigt viktigt att få igång. I en lång match måste han kliva fram och mata vännen Knobel, nummer 26 som ni kommer få se sen, med puckar. Och han är en oerhörd arbetsmyra. Jag tror han får mer istid idag också. Det måste börja disponeras om lite, det tror jag Roger Melin är inne på. Lagen på väg snart in på isen, men vi tittar först till försvarsspelarna i Södertälje. Vi har talat med Hävelid, nu ska vi tala om Ternström. Ternström som gjorde en fantastisk säsong i Pittsburgh förra året, där han öste i mål i powerplay. Nu måste han göra några sådana, tror jag, för att kliva upp och motsvara liksom den nivå som han egentligen har. Han har varit bra defensivt, lite sämre offensivt. En tillgång.
anfallssidan ser det ut på det här viset. Ni ser att de har ett nytt namn där, nummer 27. Kopitar, bara 17 år gammal. Men Mikael Samuelsson är naturligtvis en viktigare spelare. Det var ju det Niklas Hävlid var inne lite på. Vi har problem med målskyttet. Jag tror det är just Mikael Samuelsson. Han har inte gjort något mål nu. Det är han som är lite annorlunda och skapar de här bra lägena. Vi välkomnar hemmalaget Linköping in på isen. Fullsatt, utsålt naturligtvis i Cloetta Center och mycket, mycket hög stämning. De flesta förväntar sig naturligtvis att Linköping nu ska gå ifrån till 3-1 och därmed kunna säkra semifinalplatsen på lördag. Men det är 60 tuffa minuter som ligger framför dem. Södertälje är dessutom väldigt starka i sitt försvarsspel och man får inte göra för mycket tavlor. Det har gjorts en annan tavla och då blir det direkt mål eller målchans. Men det är nästan hopplöst att få se en 2-1 eller 3-1 situation i de här matcherna. Vad så har det varit? Vi har ju tittat på dem i skärmarna när vi inte har varit på plats själva. Och det har varit väldigt tätt och jämnt, precis som resultaten talar om. Ja, det har varit så i de här matcherna och i flera av de andra. Timrå och Djurgården har ju varit precis likadant. Och det är ju viktigt att man liksom har det tålamodet som vi pratar om. Målvakterna får också chansen att vara riktigt, riktigt bra som de i grunden är när man spelar ett så bra försvarsspel. Men det är klart, lite överraskningar framåt skulle jag vilja se nu. Någon som gör en dragning, någon som bryter mönster. Men det du sa tidigare här, det handlar mest om tålamod i och med att lagen tar ut varandra som de gör. Ja, de är så pass skickliga. När man tittar på laguppställningen, tittar på fjärdekedjan, herregud. För 2 år sedan var det den första femma i de flesta elitserielag. Så att det är naturligtvis inte lika lätt då. Frågan är om Roger Melin är nöjd med hur det har sett ut spelmässigt hittills. Det beror på hur man ser det. Det är matcher som har haft en sån karaktär som man kanske inte har kunnat spela ut så väldigt mycket. Men jag tycker vi har klarat det också ganska bra och haft det tålamod som behövs för att inte göra allt för mycket misstag ändå. Förväntar ni er en annan matchbild nu när Södertälje måste vinna en av de här 2 matcherna? Jag tror inte det. De har varit så pass nära så jag tror nog säkert att de kommer att försöka spela på samma sätt. Det är möjligen att de kliver fram lite mer och försöker pressa oss lite högre upp i banan. Har ni något svar på det? Ja, det är att vi är smart och har kyla med pucken och inte börja kasta iväg dem överallt utan att vi spelar ett bra och gediget spel med puck också. Vad tror du kommer att avgöra den här matchserien? Ja, det är svårt att säga. Jag tror nog att den som har det bästa tålamodet och orkar hålla i ett bra jobb och kanske inte göra så mycket misstag, det är nog de som vinner den här. Anders Eldebrink, skador, sjukdomar? Inga. Förändringar i laget? Ja, vi har förändrat i vår fjärde center. Vi satt in en ung kille, en 87 som heter Anse Kopitar, en sloven, istället för Gabriel Karlsson som får börja och vila. Sen får vi se under matchen vad som händer, men han kommer börja från start. Ser femmorna ut som de gjorde förra matchen annars? Ja, i stort sett. Vi ändrar lite på backparen bakom olika kedjor bara. Men i övrigt så spelar de ihop så att säga. Så att det är inga större förändringar. Är det någonting som ska se annorlunda ut idag jämfört med förra matchen? Ja, vi måste skapa mer om vi ska slå Linköping i den här serien. Och vi har väl snackat mycket om det också. Samtidigt är de bra försvarare så det är inte så lätt som alla tror att... Man ser journalister spekulera att vi inte har något eget spel och sådana saker. Men vi möter en bra motståndare så det är inte så enkelt att få till något eget spel heller. Men vi måste skapa mer och situationer runt norren och försöka liksom få han i balans och andra och tredje skottet få in det. Hur tungt är det att förlora som ni har gjort de 2 senaste matcherna? Det är klart att det svider väl lite men ändå så tror jag inte killen. Vi ser allting positivt. Vi har ju kommit in sista 5 minuterna av serien kom in i slutspelet och liksom, allt är positivt. Och killen tycker det är kul och... Och jag tror inte de tänker på det idag utan vi ska vinna en av de här 2 matcherna, helst båda, för att ta tillbaka dem till Södertälje. Det är lite roligt när Roger Melin fick frågan vad avgör matchen så säger Kalle innan Roger svarar, det är tålamod. Det är märkligt att alla coacher svarar precis på samma sätt. Det är enkelt. Det är faktiskt tålamod, det är inget klyscha, okej, men det är faktiskt så att har du inte tålamodet utan du går bort dig en gång för mycket, då är det ett baklängesmål och det är väldigt svårt. Vi ser hur täta matcher, det är få mål gjorda. Det är väldigt, väldigt svårt att ta igen det. Keeprarna är viktiga, vi ska tala mer om dem. Men även nordamerikanerna kan ju bli viktiga i det här sammanhanget. Scott Thornton, Kyle Calder i Södertälje mot Brendan Morrison och Michael Noble i Linköping. Hur blir ni jämförelse? Det finns ju en av de här 4 då som är egentligen bra mycket bättre än de andra 3 och det är Brendan Morrison. De andra 3 ligger ungefär på samma nivå och slåss. Det är om de spelar NHL så är det tredje kedjan, bland fjärde till och med.
De åker in och kör hårt upp och ner längs sargen och skjuter ett annat slagskott och så vidare. Det är inga stjärnspelare rätt, utan det är grovjobbare helt enkelt. Och det tycker jag vi såg sist när Södertälje spelade, att Kyle Calder och Scott Thornton, de var de som anförde arbetet mycket i Södertälje. Ska veta att Kyle har kulturkompetensen 17 säsonger i NHL. Brendan Morrison, det är den som du tycker alltså, som back. Du själv tyckte var svårast att spela mot. Ja, det är det. Han har ju en tendens, den här killen, att när han kommer in, han gör allting med en viktning i kroppen eller i klubban. Det är svårt att veta om han ska passa eller skjuta. Oftast passar han, det vet man givetvis. Men den gången man går för passning, då skjuter han istället. Så pass smart är han. Va? Så att han är väldigt oförutsägbar. Såg att Frölunda ökat på, eller gjort 1-0. De kanske ökar på den 1-0-ledningen, vad vet jag. Men redan 1-0 alltså till Frölunda, som gjorde tidigt mål i den senaste matchen också. Luleå verkar vara på väg ur med dunder och brak. Målvakterna, som sagt, Stanja har vi pratat om. Men norrerna är oerhört skicklig i spelet med klubban. Och kanske bättre än många backar när det gäller att slå uppspel. Ja, det har vi ju sett åtskilliga gånger i år. Han har gjort många fina uppspel. Jag tycker de utnyttjar det lite för dåligt faktiskt i Linköping. De borde vara mer vakna på detta och utnyttja det. Han har inte bara kompetensen att se, utan han har hårda, bra passningar också, så att man får upp pucken snabbt till den offensiva blålinjen och tar vara på detta när Södertälje gör sina byten. Framförallt, han ska gå ut och stoppa pucken från att gå till icing många gånger, tycker jag, när Södertälje har tjuvat och åkt och bytt. Behöver inte ta den icingen, utan upp med pucken direkt istället. Okej, vi får se hur det går. Arne Ankan, det var ett tätt och målsnått i de tidiga matcherna. Snälla, ge oss en fartfylld, målrik match, tack. Den här sändningen presenteras i samarbete med Sportbladet och Oddset. Ja, vi ska göra vårt bästa. Jag är ganska övertygad om att de där nere också kommer att göra sitt bästa för att få fart på den här matchen. Men det viktigaste är ju segern. På vägen mot seger så offrar man gärna en hel del finlir och lägger ner, som sagt, mycket slit, lika mycket möda och svett. Det som Churchill sa en gång i tiden, blod, svett och tårar. Linköping i helblått, Patrik Sjöberg i den randiga dressen. Huvuddomare ikväll alltså, visslar igång det hela, släpper pucken i mittsikten. Södertälje alltså i vitt och rött. Södertälje startar med Popovic, Pettersson, 34-44 backar, två stadiga pjäser. 24 Jörgen Bemström, målskytt senast. Erik Norbeck och Anders Burström ställs emot dubbla Johanssonerna. Den första Johansson får en smäll där, Thomas Johansson nämligen. Trycks ner ordentligt av Jörgen Bemström. Vi har första teckningen och första lilla skärmytslingen. Bemström ville visa var skåpet ska stå. Han fick ett felskär här, Thomas Johansson, så han ramlar, så det var egentligen ingen krock mellan spelarna. Och sen fick han chansen att blockera när han gick på egen spelare i skridskor. Burström mot Morrison i den teckningen. Och Morrison vinner den. Han som hämtar upp pucken i andra läget också. Mira Morrison försökte hitta Knubel som vanligt bakom ryggen. Brandon Morrison in med pucken framför kassen. Där stod Knubel som tar pucken i andra läget. Tony Mårtensson bakom förlängda mållinjen. Där är Morrison nu. Svår att ta pucken ifrån, som sagt var, en riktig klassspelare. Södertälje vill bara få pucken ur zon, lyckas med det och har nära till avbytarbåset. Byten i flygande fläng. Popovic fortfarande inne, det är han som åker och byter nu efter att ha lagt ner pucken djupt i Linköpings zon. Tärnström drar in pucken mot norrarna. Det är ju så att just backparet Popovic och Timmy Pettersson vill man matcha mot Brandon Morrison och Knobel. Jag tror att man kommer, och det vet jag förresten, man kommer låta Morrison och de spela mycket, mycket mer för att eventuellt trötta ut Popovic och Pettersson lite. Om det håller sig, det får vi se.
Tärnström, Lima Tainen, backpar nu i Södertälje. Icing Cook på gång. Icing. Spelarbyten i bägge lagen. Täta byten som alltid så här inledningsvis. Man vill ju ha igång samtliga spelare så fort som möjligt. Calder och Thornton in tillsammans med Omisevic. Koko stod upp till blålinjen och Omisevic är som har pucken där. Sitta misstag så att Thornton och Cole kunde komma fram. Det var Emban som är på ett rälde vid egen blålinje. Här ser vi Thornton som spelar ganska fysiskt och Kristoffer Nogen. Och det ska ju göra. Fjärde femmorna mot varandra. Ni såg den här 17-åringen nummer 27 i tekning där. Ansek Kopitar som Anders Eldebrink talade om. Slovenen. Som alltså hoppar in i den här matchen som center i fjärde femman. Får möta Ulf Söderström och kompani då. Det är lite avvaktande i början de första minuterna här på matchen. Men det är fem mot fem över hela banan så att säga. Så det blir ju väldigt, väldigt tätt. Och rätt försiktigt som ni har sett här i inledningen. Här gäller det att säkra linjerna som är så viktiga i ishockeyn. Och det är det spelarna har uppmärksamhet på i första hand och sina motståndare naturligtvis. Men här gäller det att inte gå bort sig. Första raka vänstern. Två man åker ut. Ja, det är Döme och Johan Andersson som åker ut en liten, då med Döme på en liten privat grej i samband med tekningen. Och då ville Sjöberg stävja det här direkt och se ut med dem. Det är 5-5 på banan ändå. Det byter lagen. Det är bara det att... In med första formationerna igen då. Ja, Södertälje får alltså inte byta för de är borta lag. De måste ha kvar sitt. Däremot kan Linköping byta. De får göra sista bytet. Spel 4-4. Det gäller för Sjöberg att tala ihop sig med Eldebrink där borta. Vilka fyra var det egentligen som var inne? Så att ni inte lurar oss och plockar in någon som inte var där. Ja, men det är precis de fyra som är inne nu. Jag förmodar att Hokus ska med och spela han som står borta vid Båse. Och det ska han som står borta vid Eldebrink. Han tänker väl bara hoppa över och byta så fort nedsläppet gjort Hokus. Så blev det. Och de andra är på väg ut också. Det är alltså på Popovic man vill ha in i 4-4 spel framförallt för att Knobel och Morrison kom in. Wenström, Norbeck, de fyra nya spelarna har alltså kommit in. Där kommer den fjärde för övrigt som är Timmy Pettersson nummer 44. 34 på Popovic. Norrena, oerhört säker som ni vet med klubban. Han sätter... Pucken i spel så fort han kan och ofta med riktigt, riktigt bra passningar också. Det är matcher vi har sett där han har varit bästa passningsläggare, bästa första passningsläggare. Så det blir väl ofta som målvakt då i Linköping. Ja, vi ser väldigt tydligt här att man vill matcha Timmy Pettersson på Popovic. Timmy kom in så fort Evelin var nära båset mot just Brandon Morrison och Knobel. Och det ska bli kul att se när något av lagen släpper på den. Följa John-taktiken. Bra tekat igen i Linköping som har vunnit de flesta tekningarna hittills. Får till en kontring här också. 2-1 och 1-0. Det gick fort och där tappade då för första gången Södertälje Litsson till Mikko Peltola och Jussi Tarvainen. Ett finskt samarbete.
Jussi Tarvainen, 1-0 till Linköping. Ja, minsta lilla misstag. Det är misstagen som man inte får göra. Han gjorde dem högt upp på banan också. Så att det blev väldigt stor yta. Det var väl en av de få två mot en lägena. Och Peltonen var liksom ingen bra gubbe att få pucken till för Joakim Eriksson där. Han är precis i rätt läge släppade den. Och där tycker jag Stanja är för tidigt nere. Det är lätt att säga det när man sitter här i för sig. Han tar ju en chans och räknar med att han håller in pucken ganska bra också, Tarvanen, innan han smäller upp den i taket. Men målvakten får inte göra första draget så där tydligt som Stanja gjort så där tydligt. Tarvainens första slutspelsmål. Peltola tar andra passningspoängen i det här slutspelet. Ja, två bra passningar idag. Han passar fram till Andreas Pils avgörande mål senast. Thornton och Calder i till samarbete. Pucken går förbi Thornton ner till Isaac. 47 sekunder kvar på den där dubbelutvisningen. Fortfarande spel 4 mot 4 där ute alltså. Och det tog då Linköping vara på när det blev lite större ytor och ett misstag i mittzonen av Södertälje. Ja, nu är det ju 4 mot 4 spel. Man kvittar alltså inte när det blir så att man tar två stycken vid 5 mot 5. Utan när man spelar vid 4 mot 4 åker två gubbar ut med en från vardera laget och det är en kvittning. Det är lite olika på de lägena när man tar till kvittning. Fortsatt bra tekat den här gången av Per Eklund och farligt framför Stanja där Eklund var. Koko. Jan Koko. Calder. Hävelid står upp vid blålinjen. Får inte pucken. Per Eklund. Mitt emellan Södertälje-spelarna. Han spelar lite vågat här nu, Södertälje. Förlåt, ja, Södertälje. Båda lagen fulltaliga. Petrovic vinner närkampen och då kan medspelare fånga pucken. Anders Bylström åker med den länge och väl. Benström. Nordbäck. Försöker vinna tillbaka pucken. Får undan klubban på Magnus Johansson. Som sparkar pucken vidare. Nordbäck, han måste nog ha klubban. Det är ju händerna på Magnus Johansson. Otyst, utan det var bara det att Magnus blev överraskad när slaget kom och höll inte i klubban tillräckligt bra. Samuelsson åker och hämtar pucken där. Linköping ställer upp med fem man i mittzon och bryter, gör det bra. Peltola igen. Tärnström försöker se på nästa uppspel via Limatainen. Lina Tainen som är skridskoskicklig åker ända dit. Åkansson. Peltola tappar pucken till Joakim Eriksson. Samuelsson försöker skjuta. Blockeras i skottlundbliken. Det var Andreas Pihl. Icing puck från Linköping. Efter 5 minuter och 39 sekunder. 1-0 alltså till hemmalaget. Elivara i närbild. Det var rätt mycket puck faktiskt Södertälje, men de spelar också lite farligt när Linköping får bryta i mittzon. Det har skett ett par gånger här. De borde få ner en spelare och forward lite djupare så att de kan ha mellanstation och mata på puck till spelare med fart. Thornton vinner den tekningen. Hoko hittar han skottet. Ja, men det når inte ända fram. Det är farligt. Det når det mål! Kyle Calder! 1-1 kommer överraskande. Skott av Hoko som blockeras. Men pucken trillar ut till höger till Kyle Calder som bara drar till. Och det är kvitterat 1-1. 5:45. Det kom som sagt för överraskande. Ja, han sköt när ingen trodde att han skulle skjuta. Eller han fick ju vända sig om ett halvt darv också. Det är bra tekat där Jocke Eriksson tillbaks. Och sen går pucken lite slumpbort där faktiskt fram till Kyle Calder. Det är bra gjort. Och naturligtvis är Hoko att se till att han får riktning mot mål så att det kan bli något sånt här av det som det nu blev.
Och får passningspoäng naturligtvis eftersom han var näst sista Södertälje-spelare på den där pucken. Och det är det tredje slutspelsmålet för Kyle Calder faktiskt. En av slutspelets effektivaste målskyttar. Ja, det är kul att ta, men de har haft mera puckar, alltså Södertälje har varit lite mer på tå så här i början. Det är bra tekat också när de har fått tillbaka den här pucken till Janne Hoko. Ja, det är en av de få tekningar som Södertälje har vunnit, men den blev desto viktigare alltså. Mål direkt, och det var påpassligt gjort av Kyle Calder. Ingen tvekan alls, han bara drar till. Och norrerna är helt ställt för han ser ingenting, hinner inte se någonting. Det är knappt man vet att Calder är där när pucken tar in. Intressant start på matchen. Vi har 1-1 i den sjunde matchminuten. Vi fortsätter att jobba bra efter sargerna. Wenström, Norbeck, Nobel. Läcker hela vägen. Mike Nobel. Stor och stark och han gör det bra. Pil. Farligt! Morrison framför Kastenstam. Jag håller undan. Hoppsan hejsan. Det där var riktigt, riktigt, riktigt vasst. Skottet från Pil. Inte så hårt men svårfångat. Och det hamnar precis framför klubban på Morrison som är helt fri med Stanja. Ja, det var en hyfsad chans. Sen blev det offside i målgården för pucken gick utifrån målgården. Han får en bra check, bra check där Morrison, men det får man ju där framför. Vi ser det viktigt att få pucken på mål. Så där brukar Janne Hoko skjuta, så gjorde Pil nu, så gjorde han senast han avgjorde också. Ja, det viktiga är inte att skjuta hårt, utan det viktiga är som sagt att träffa mål i de där lägena. För då kan det, som i det här fallet, bli retur. Han såg ju ingenting där Stanja, så det är bara tur som får den på sig. Bra samspel, Knubel, Pil, Morrison. Och fler målchanser än vad vi hade räknat med, så här har det inte sett ut i de tidigare matcherna. Det är slarvigare uppspel också, så det är mycket spelvänligare från mittzon. Här fick jag ju transportera väldigt långt Knubel, se vad långt de kommer på enkelt sätt nu. Joakim Eriksson och Karlsson i samarbete med Samuelsson. Robert Karlsson alltså in i den här kedjan. Det ser riktigt intressant ut på pappret. Bra jobbat av Lina Tainen som ju tack vare sin fina skridskåkning kan ge sig ut på sådana där. Jag tror att det är bra alltså, för att två målchanser, riktigt bra målchanser, då måste man bryta mönster. Det är till exempel Trönorna sen är deras starkaste sida, backarna fyller på. Och det gör ju Lina Tainen. Kanske någon annan back också skulle börja prova på det i Södertälje. Thomas Johansson iväg med den här pucken. Vi har en ny icing. Linköping fick alltså det viktiga 1-0-målet efter bara 3 minuter efter ett misstag i mittzon av Södertälje. Det såg ut på det här viset. När sedan Södertälje kvitterade till 1-1 Kyle Calder. Norrna hinner helt enkelt inte med i de där svängarna. Det går väldigt fort. Det var ett mycket bra skott också efter isen. Precis vid stolpen som heter. Satt framför Stanja och lite handskar upp mot ansiktena, men ingen större fara. Vi har ju lugnat ner sig efter kvartsfinal omgång nummer 1 om man säger så, då vi hade 17 matchstraff alltså i de 4 matcherna. Ja, domarna ändrade också sitt sätt att sin bedömning och var lite tuffare direkt i omgång 2 dagar kvartsfinal. Men jag tycker att Södertälje är lite hetare i närkamperna nu. Här kom de med 3 man, Calder, Thornton och Hevely runt den Linköpingsspelare som försökte tränga sig fram. Mer avvaktande, vi kan se en annan metod i spelet från Linköping också. Här bryter man i mittzonen. Offside. Det var ingen bra uppspel, här läste han väldigt bra Magnus Johansson när han klev fram. Det var Johan Andersson som blev kvar i zon här. Annars hade han fritt fram Magnus Johansson. De passningarna är inget bra. Man får inte slå dem på det sättet, för då blir det så felvärmningar på det. Så här. Per Eklund hinner inte riktigt på den där pucken. Så det är Södertäljespelarna som sagt var
som åtminstone för ögat ser ut något hetare i närkamperna än så länge. Har väl en, ja, jag tycker det. De har ju för sig lite annorlunda spelstil med hela laget också. Stanja ute. Limatainen får inte den där pucken. Vilken räddning. Pucken plötsligt in framför mål. Jag fattar inte riktigt hur den... Det var en felskott i Sebisargen som gjorde att den stöttade upp rakt på Linköpingsspelarna. Envall. Fredrik Envall totalt fri framför buren med Stanja. Och vilken räddning av Stanja att han hinner med. För det kom ju oerhört överraskande den där felstudsen. Ja, väldigt öppet det blev. Var det Fransén först då? Ja. Och sen Envall. Men då hann han på ett märkligt sätt över där och täcka upp det. Byrström som försöker från kanten. Åker på en utvisning. När klubban fastnar under armen på Morrison. Kallar det här för ett enda ord, överambition. Har inte avsiktet alls att det skulle bli en sån hakning, men det är en solklar utvisning naturligtvis. Anders Burström ut och nu blir det första powerplay vi får se i matchen. Tidigare utvisningar var ju dubbelutvisning. Inte mycket att snacka om naturligtvis. Hakning enligt instruktionsboken, om det nu finns någon sån instruktionsbok. Jo, det finns det. Domarna har en, vet du, men de tar övningar. Joakim Eriksson försöker tränga sig fram i tekningen, men Morrison vinner den. Magnus Johansson förstås inne. Och ännu mera förstås, Mike Knobel här inne. Det är han som försöker hitta den avgörande passningen nu, om du kan etablera sig i zon förstås. Det är att göra det först. Linköping, titta där på Norden. Härlig passning upp. Och här kommer Magnus Johansson, tack vare det är helt fri. Och spelar ju väldigt bra också. Det där borde ju ha varit 2-1. Jag vet inte vad som hände med handledarna på Mårtensson, men de bara växer. Tjusigt. Ja, uppspillet av Norden är ju som öppnar alltihop. Thomas Johansson ner med pucken, där är Popovic föran bort den. Och inte ur zon, härlig nedtagning av Thomas Johansson. Ja, det var bollkänsla. Magnus Johansson, Thomas Johansson, bägge de två backarna har ju bra skott. De måste in i banan nu, Thomas Johansson. Popovic offrar sig framför buren. Karlsson offrar sig också för ut pucken, Thornton. Ja, håller i den bra. Jajamän. Karlsson, Robert Karlsson. Han har Visarje med Magnus Johansson, Knobel, som inte har fått någon skottchans ännu i powerplay. Åker ut och byter nu. Håkansson, trängs undan, effektiv. Limatainen, upp med pucken, får Södertälje undan den, nej inte riktigt. Fransén inne, har pucken. Spelar bra till Peltola som är en fin passningsspelare, det vet vi. Här är Peltola, ser upp nu. Skjuter han, rakt på Södertälje. Tärnström. En gång till. Farlig skott. Snabb räddning av Stanja. Velivara med pucken igen. Han som sköt nyss. Peltola. Velivara. Peltola skott igen. Återigen på Tärnström. Södertälje fulltaligt. Höll undan med knapp nöd. Speciellt den där fastningen av Norrna. Och sedan frispelningen till Mårtensson som var den stora chansen, men Mårtensson kom fel. 7-2 i skott och det var en hel del skott här nu i 5-4. Det var ett bra powerplay-spel. Och Misevic försöker med passningen bort mot Toko. Åker själv sen på returen. Parvainen jobbar hårt efter sargen, får hjälp av Söderström. Lite fullt avvaktande som i inledningen, lite högre tempo. Det fick vi kanske tack vare eller på grund av den där utvisningen. Per Eklund. Bra spelat Andersson. Och svårt där för Söderström försökte få in den där pucken till Envall och
Och Lekrund också där framme. Det var på vippen att det blev 2-0 faktiskt. Ja. De spelar ju som sagt lite annorlunda i Linköping. Vårdar spelet på ett väldigt fint sätt. Titta på norren här nu. Det där överraskade hela Södertälje-laget. Ja, det är ju bra spelat i nästa läge också. Jag vet inte vad som hände för Tony Mårtensson där i sista momentet. För det är bra passat, bra ända ner från den där gubben. Det här är artisteri, det är så underbart att se det. Fredrik Norrena som har en assist med sig från grundspelet. Det är nästan lite när man ser hur mycket sådana här passningar slår. Borde kunna bli några fler. En bra powerplay-spel där av Linköping när de hade tålamod att vänta ut. Bellivara Peltola tyckte jag styrde det här mycket bra. Ja, Peltola är en spelintelligent här, det har vi sett. Jag ser det typiskt hur Linköping att ställa upp, så de vill inte offra folk så de tappar sig i anfallszon. Marisson lämnar ut pucken till Mårtensson. Mårtensson då, som jag har tagit Huselius. Lediga plats i den här kedjan. Burström, Bemström är det där förresten. Slår ut pucken och så vi spelar byten i bägge lagen. I den 14:e spelminuten av den första perioden. Magnus Johansson elegant. Ja, Knobel får chansen. Morrison. Thomas Johansson hinner upp pucken precis på blå linjen. Ja, Magnus Johanssons offensiva räder är också väldigt effektiva. Det är ju den effektivaste backen. Att han kommer så här långt. Alltså. Han kan komma långt ner i anfallszon utan att någon får stopp på honom. Han är ju skrist och skicklig, men ibland blir jag lite förvånad. Ja, så det är svårt att få pucken i egen zon som du märker. Lång spelsekvens där Linköping har hand om spelet. Det var första formationen. Det var Magnus Johansson som grundlade det där spelet. Peltola. Ja, det är bra till Tarvainen. Och tar på honom precis i skottögonblicket. Tärnström. Tärnström igen, undan med pucken. Bra försvarsjobb där av Tärnström som såg att Tarvainen måttade skott och han fram med klubban och stoppade upp pendeln. Tärnström igen. Bra checking nu av sidepuck och ändå så plockar han åt sig den ganska tjusigt som ni ser norrerna. Bra forechecking av Linköping en längre stund nu. Södertälje har svårt att hitta ett eget spel på rätt planhalva så att säga. Ja, det blir ju så här, man har ett bra powerplay som Linköping hade, då blir man kvar i zon och fick lite känna på pucken lite mer och låta den gå mellan killarna i laget samtidigt. Så det tar ett tag att jobba sig upp ur egen zon i samband med 4-5 som Södertälje fick göra. De är lite, försöker gå in lite frenare i närkamperna när Linköping försöker utnyttja det genom att få de två gubbar på en som tacklar samma spelare. Då får de en fri yta runt om det här övningen. Det är på något sätt som söker det här, lite mer tålamod på det sättet i sitt spel. Fransén har in pucken i zon den här gången. Per Eklund tar efter den. Utko försöker komma åt men stängs så att säga på vägen. Så är det Karlsson som inte hann med riktigt och det blir en kontring och en bra kontring faktiskt. En utvisning på en Linköping-spelare. Mycket bra gjort att Kyle Calder som orkade trampa hela vägen. Han hade de hängande på sig, ja, hela vägen. Ja, gjorde bra. Fick till ett skott här. Slarvigt spel i anfallszon tycker jag. Per Eklund som kunde ha lagt det på bladet där på Jakob Karlsson istället för att skapa den här kontringssituationen. Norgren utvisar då för den där fasthållningen. Tid 14.47, så är det Tälje 5-4 för första gången i matchen. Och de har inte gjort något mål i 5-4 på de tidigare tre matcherna. Vi får se vad Karlsson, Eriksson, Samuelsson kan hitta på. Joakim Eriksson. Vinner tekningen igen. Här har vi Limatainen som skjuter. Norrna bromsar upp pucken, är väldigt tät där. Fanns inget hål att få in pucken i. Tärnström. Tärnström är bra, i det här fallet var det Limatainen som fick skjuta dem. Men Tärnström är bra från blå linjen i powerplay. Bra snabbskott och bra spelsinne. Tar upp pucken ganska bra där via Limatainen, men Limatainen får sig bråttom och pucken far ut över sarg. Han var lite stressad för det var folk som skulle på honom snabbt där. Då var han nu en bra strej att det skulle
din kontring. 34 kvar av utvisningstiden. 4.47 kvar av perioden 1-1. Joakim Eriksson, Fransén. Fransén vinner tekning den här gången och det är viktigt i det här läget, väldigt viktigt. Jag känner det av många sekunder. Frisk och frejdigt gjort. Ingen trodde att han skulle åka hela vägen där, Karlsson. En backhand, men just i slottögonblicket så fick han ju ingen kraft med sig. Man släppte honom lite nonchalant. Jag tror att de var rätt säkra på att de skulle hinna upp honom. Framförallt när det var Magnus Johansson som var den som jagade. Han hann ju nästan upp honom. Ja, bra spelat igen. Limatainen fram och skjuter. Joakim Eriksson. Mikael Samuelsson som är skicklig med pucken. Joakim Eriksson, den bäste poängklockaren i grundserien i Södertälje, har pucken där igen. Ja, bra spelat till Samuelsson. Jajamensan, det är mål. Mikael Samuelsson, och var snabbt uppfattat av framförallt Joakim Eriksson. Ja, mycket, mycket bra. Nonchalant spel i 4-5 här. Fransén var ju nära och kunde stört mycket, mycket mer. Och sen blir ju skottet mellan benen på norrarna nu. Första målet i powerplay då för Södertälje. Det är Mikael Samuelsson som vi tycker är så bra på det. Mikael Samuelssons första mål i slutspelet, och det kommer i powerplay, och det kommer med 4 minuter knappt kvar att spela av första perioden. Södertälje har vänt 0-1 till 2-1. Ja, gjort det bra också. Det här är ett bra bestämt powerplay, och ja, det är inget bra boxplay. Man ska inte få spela på det sättet rakt igenom hela boxen. Så det får de ta på sig, de som, det var framförallt Fransén som var lite seg i att åka fram och störa Joakim Eriksson. Han trodde väl det var bättre täckning, kan jag tänka mig. Samuelsson helt fri där borta, fick tid på sig och snärtade in pucken mellan benskydden på norrarna. 2-1 till Södertälje. Ja, man räknade gubbar på ett dåligt sätt i Linköping. I kväll så hade de också bra i powerplay, men det här var ju bättre. De skapade 2-3 bra tillfällen innan den där 2-1-pucken dansade in. Bra powerplay. Thornton. Norrarna ser sig för. Lyfter en backhand till Peltola. Som nästan alltid hittar rätt med sina passningar. Och så är det Håkansson som missar sin passning istället. Får inte rätt träff. Peltola en gång till istället då. Johansson får inte pucken dit han ville. Istället Lundbäck. Morrison. Mårkensson har Knobel med sig. Där är han. Mike Knobel. Bra gjort av Popovic. Kastar sig fram och ser till att den här pucken försvinner upp på läktaren. Det var bra av alla inlagnade. Även av Mårkensson att få till den här passningen. Bra spel. Mikael Samuelssons mål, så här gick det till. Snabb passning. Först över till Eriksson och sen visar han för Eriksson att här är jag är fri. Och det var han ju. 2-1. Mikael Samuelsson, alltså landslagsmannen. Och som vi ser mellan benskydden på norren, som inte hinner ner på knä. Han fick en förflyttning samtidigt, så det är väl inte så konstigt. Det är inte konstigt att det kan bli mål. Där inte riktigt den där pucken, så det täller får den ur zon. Bra brutet igen. Timmy Pettersson. Jaha. Men den var inte riktigt bergigt på norrarna. Nej, så släppte jag ner pucken, och det var nästan så att han suttade och spelade framåt och tar den där. Det är det som är charmen med norrarna också, att det kan hända lite såna här grejer. Snabbt, lite överraskande skott av Jörgen Bemström. Och norrarna fick den i plockhandskan, men tittade faktiskt bakom sig när pucken plötsligt ramlade ner sig här. Och när han tappar ner den så är en Södertälje-spelare nästan där och trycker in den med Bemström, Anders Bemström. 2 minuter knappt kvar av den första perioden, och Södertälje leder med 2-1 i Linköping. Och det är inte alls orättvist. De har varit hetare, vunnit mycket mer närkamp. Jag tycker de är lite
prinsessan på ärten idag, Linköping. Vinner för lite närkamper och går inte in utan väntar att motståndaren ska komma. Tar i och för sig tacklingar bra, men borde kunna vara lite aggressivare. Sen har Thornton och Calder börjat mycket bättre den här matchen. Robert Karlsson är väg med pucken igen i anfallsriktningen. Kontringsläge 3-2, Per Eklund, titta här. Bra jobbat av Joakim Eriksson som blev back helt plötsligt och det behövdes ju i det läget. Icing. Icing. Paus överallt utom här. Där vi alltså har en minut och 33 sekunder kvar att spela av en intressant första period som alltså inleddes med 1-0 till hemmalaget. Tarvainen, sedan Calder och Samuelsson har friserat de siffrorna så att det leder Södertälje med 2-1. Och gör det som sagt var välförtjänt. Även om Linköping leder skottstatistiken så är det Södertälje som har sett ut som det hetare laget, om ni förstår vad jag menar, i den första perioden. Jag tycker hälften av sina skott i powerplay, som i och för sig var bra Linköping. Och Misevic, klubbteknik som vi vet, försökte få ut pucken till Fukko snett bakom, men det var för trångt. Kiel in i anfallszon. Håkansson hjälper till. Resultaten är vild. Slutminut i Linköping. Och Misevic igen. Ja, det är bra spelat. Här kommer nästa skott, men inte så väl riktat. Niklas Hävelund. Fokko ser till att Linköping inte kan spela vidare där. Hävelund igen då. Med bocken till Nordbeck. Nu vill ju Södertälje hemskt gärna säkra den här ledningen så att de har med sig den in i omklädningsrummet. Det ser ju bra ut när norrarna faktiskt är lite illa ute där. Ja, men de måste hjälpa Norrna. Han kan inte klara två spelare själv. Magnus Johansson sätter fart igen. Härlig skridskoåkning. Bra teknik. Fin passning också. Så åker Linköping ut med pucken. Det blir lite omotiverat. 5 sekunder kvar. Knubel. Perioden är slut. Linköping ligger alltså under på hemmaplan. Leder med 2-1 i matchen, men ligger under med 2-1. I den här matchen. Tycker att Södertälje är värda att leda med ett mål. Det har varit en ganska klara chanser för Linköping, men hettan, intensiteten har varit starkare i Södertälje. Betydligt starkare tycker jag. Jag vet inte, det är lite att de har nästan för mycket tålamod då i Linköping och då bjuder de till. Målen, de har ju skottöverläge, men den tycker jag är naturligt eftersom de sköter rätt mycket i sitt powerplay. Intressant första period alltså. Började lite avvaktande, men så fick då Linköping det där ledningsmålet. Då trodde vi ett tag att de möjligen skulle segla ifrån, men så har det alltså inte blivit tvärtom. Färjestad Modo alltså 1-1 med Peter Forsberg i spel. Hur mycket vet jag inte, men det får vi snart reda på. Timrå och Djurgården också 1-1. Frölunda-Luleå alltså 2-1 och det är likadant här, även om det är Södertälje bortalaget som leder. Tony Mortensson, vad har du att säga om den första perioden? Ja, jag tycker vi spelar helt okej. Okay. Fick första målet och lite synd att de för gör 1-1 så fort och sen nej, vi ligger under, inte så mycket att säga. I 5-4 här ser vi en rätt bra möjlighet när du kommer på bortre stolpen. Kommer pucken helt fel för dig? Nej, jag missar pucken. Det är för dåligt. Det får inte göra så där. Nej, Ankan undrade ett tag vad som hände, om du fick kramp eller vad det var. Om handledarna växer, det var så jag när jag vill inte vara elakt då nu. Nej, jag vet inte. Här vill jag, tror jag var på mig lite, men jag måste ändå trycka in den. Det är för dåligt. Är de lite vassare än ni i närkamperna? Nej, det vet jag inte om jag tycker, men så de har varit lite hetare än så länge, men det är 40 minuter kvar. Mycket att jobba. Inte direkt orolig? Nej, orolig är man inte. Det är en lång match, men vi ligger under nu, så vi måste upp, absolut. Ja, lycka till med det, Tony. Tack, tack. Sista målskytten i den första perioden, Mikael Samuelsson. Det var väldigt fri du blev i 5-4-spel. Ja, det är sant. Ja, det är bara att tacka och ta emot. Absolut. Och det gjorde du. Du tackade och tog emot och snärtade till. Såg du luckan eller var det en chansning? Nej, jag tittade upp lite grann innan jag sköt. Sen tittade jag ner precis vid
vid skottläge. Jag gjorde det i och för sig inte, där tittade jag upp. Men jag försökte bara skjuta ganska snabbt. Så det var skönt att få hänga en efter min lilla blunder på deras första mål. Så där får man inte heller göra mitt zon som jag slängde bakom ryggen. Så det var skönt. Ja, det var 4-4 där ett tag och det blev väldigt öppet. Ja, precis. Men det är bra reparerat. Och du signalerar till Joakim Eriksson. Tror du att det hjälpte till lite att han såg att du var där? Ja, han visste att jag var där. Absolut. Så det passet kom på läppen så att säga. Så det var bara, än en gång, tacka ta emot. Hur känns det där ute? Ja, det känns bra. Det känns som vi är med. Vi har varit med hela matchserien. Två uddamålsförluster, absolut. Men vi krigar på faktiskt. Och vi har en god chans att knäppa den här om vi tar den här idag. Så. Ja, ni ser lite hetare ut i första perioden tycker vi. Ja, det måste jag faktiskt hålla med om. Men som sagt, det är bara en period. Så ja. Två kvar, så det är bara att hänga i. Tack så mycket. Tack själv. Den här sändningen presenteras i samarbete med Sportbladet och Oddset. Nu har vi öppnat pausspelet i samarbete med Oddset Mixen. Spela på vilket lag som gör första målet i andra perioden. SMSa ordet Oddset till 711-60 och följ instruktionerna. Du kan också gå in på svenskaspel.se/sport. Och spelet det stänger efter pausbilan. Tjena mors, det är Anders här. Nu mina vänner så kan ni få utnyttja min egen mobilservice på C-more Mobile. Inför kvällens matcher så får ni mina tips i världens just nu absolut bästa hockeyliga. Dessutom så får ni tjusiga videosnuttar från min och Hegerfors hockeykvällar här på Kanal Plus. Och de finns att hämta här direkt efter matchen. Tack för den informationen, Anders. Ja, Södertälje lovade ju sig själva att de skulle sälja sig dyrt och det har de gjort idag. Det har de gjort, inte bara idag. Första tre matcherna precis likadant. Smäller på med, de tar mer initiativ än vad Linköping gör i närkamperna och det kommer att ge utslag. Jag lovar det, om man fortsätter så här och kan lyckas stjäla en match i Linköping så kommer det bli väldigt jobbigt för Linköping att orka sträta emot. Alltså. Och Stanja? Stanja är lika bra som vanligt. Han har inte blivit riktigt lika mycket testad. Kanske de två senaste matcherna som han har blivit de första. Men han tar det han ska och det måste Ron Movax göra. Du måste kunna lita på att han tar de enkla puckarna också. Inte bara storspelaren när han blir pepprad med skott. Det är inte den mest fartfyllda av de fyra kvartsfinalerna. Det kan vi konstatera. Nej, vi har ju så tittat på allihop här och det är väl den kanske som har lägst tempo. Men det är också den som har det svårast att tala om hur lagen spelar. Alltså de får ta det som bjuds och ta vara på chanserna man får helt enkelt. Det är väldigt, det är den serien där de har svårast att få till sitt eget spel. Linköping känns ju inte alls lika starka nu naturligtvis. Man har blivit av med två stycken spelare. Södertälje leder där nere och det är klart att det måste smygas in någon typ av osäkerhetskänsla i LHC. Södertälje som bara råkade hamna i slutspelet, ja, så jag får säga. Det är lätt. Det är som Anders Eldebrink sa innan matchen. Allting är positivt, allting är jättebra. Man har spelat bra matcher, man har förlorat, men man har varit med hela vägen. Grejen är den lite, tror jag, eller kan tänkas att LHC förlorade förra året också. Man kom före Timrå i serien, men åkte dit riktigt ordentligt vän. Jag tror man förlorade 4-1 matcher. Och jag vet inte om det smyger sig in i bakhuvudet att man börjar tvivla på sig själv lite här också kanske. Det talas ju om slutspelsrutin och att det är viktigt. Roger Melin har ju vunnit SM. Han gjorde det ju med Brynäs 1999, en liten skrällseger. Så här är läget i kvartsfinal 4, bäst av 7, Färjestad Modo 1-1. 2-1 i matcher, den matchen har börjat. Timrå och Djurgården fortfarande paus, är lika 1. Frölunda leder Luleå 2-1. Och i två perioder ifrån avancemang. Och i våran huvudmatch Linköping-Södertälje så leder Södertälje med två mål emot ett. Har vänt underläge 1-0 till ledning, två mål emot ett. Vilka tycker du känns som favoriter i det här läget i vår huvudmatch? Det är svårt att säga. Det är två så totalt olika lag egentligen. Du har ett lag som spelar, som Melin förespråkar, med tålamod. De tar det lugnt och sansat, ser det ut som i alla fall. Medan det är mera go, mera frenesi i Södertäljespel.
Det farliga med Södertälje är att man blir så pass övermodig som man går bort sig. Man är så noga med att tackla och smälla på och gå in i varje närkamp så att man söker upp de här situationerna istället för att vänta på att de kommer till dig. Det gör alltid en hockeymatch. Du behöver aldrig leta efter en tackling, den kommer till dig. Men går du bort dig, då blir det väldigt blotte bakåt. Mm. Vi vänder oss om och söker kontakt med Arne och Ankan. Ankan, det här är inte samma Linköping som vi lärde känna i grundserien. Jag tror du skulle säga förra året. Nej, det är det naturligtvis inte. Men vi kan inte sticka under stol med att Huselius och Talinder är borta. Det är ju bästa målskytten i poängligan. Talinder var bästa plus minus. Det är klart det märks. Men det är möjligt att de kommer upp och blir lite bättre. Det är inte slutet. Här, de har ju 40 minuter på sig, precis som Tony Mortensson sa. Han var ju relativt nöjd ändå med inledningen av matchen. Södertälje har ju på intet sätt sprungit ifrån här. De leder med 2-1 och det är lika jämnt och hårt som det har varit i den här kvartsfinalserien. Så här har det gått till. 4-4 spel. Samuelsson erkänner att den där bakom ryggenpassningen skulle han inte ha gett sig på. Det innebar att Tarvainen och Peltola tillsammans kunde se till att det blev 1-0 för hemmalaget efter 3 minuter exakt. Tarvainen alltså målskytt. Bra tekat Joakim Eriksson. Hoko skjuter. Och Kolder, han bara vänder om och klipper till. 1-1. Kan vi göra en korrigering där? Det var faktiskt Scott Thornton som tekade. Jag hade fel på det förut. Väldigt bra skjutet av Kyle Kolder. Södertälje lite pressat. Morrison får 2 chanser. Stanja stänger till. Stanja har gjort ett par sådana där närkampsräddningar i den första perioden som har varit enastående. Utan slarvade vi. Han var väldigt tidig vid Linköpings mål, men sen har han ju räddat dem. Här har ju en fantastisk räddning. Att han hinner med där när Emvall plötsligt blir fri efter felstötsen. Och här är Mortensons chans igen i 5-4 spel. Norrnas härliga passning. Magnus Johanssons fina passning. Och Mortensson var ju själv kritisk mot att han inte fick till pucken mot mål. Som Mikael Samuelsson får i motsvarande läge. 5-4 spel alltså. Passning Joakim Eriksson den här gången i varje fall. Och Samuelsson gör mål. Ja, 4 stycken boxplayspelare som tittar på puckföraren Joakim Eriksson. Och då blir det öppet också. Och det är vaket att snappa det där av Eriksson. Vi får ju hålla med Kalle Johansson också om att det inte varit det allra högsta tempot. Det har inte varit i någon av de här kvartsfinalmatcherna mellan Linköping och Södertälje. De tar så att säga ut varandra. Ja, det är ju 2 matcherna där man spelar på det sättet. Den andra är ju Timrå och Djurgården. Där har det varit väldigt få chanser. Nu gjorde, såg jag Zetterberg mål igen i 4-5 spel. För det, 4:e matchen i rad så gör han mål. Men det kommer så. Så att det är väldigt tätt mellan de lagen. Den här sändningen presenteras i samarbete med Sportbladet och Oddset. Roger Melin, dina tankar efter första perioden och inför den andra? Ja, vi började ganska bra tycker jag, men sen blev vi alldeles för stillastående och passiva och blev lite tagna tycker jag av situationen på något sätt. Vi måste släppa loss mycket mer, åka mer skridskor, högre tempo, allt vi håller på med. Ja, jag tycker vi inte var lika heta i närkamperna heller. Nej, jag vet inte vad det beror på. Vi var ingenting egentligen sista halvan av perioden tycker jag. Vi är alldeles för passiva. Vi måste upp många snäpp här. Det ska bli intressant att se hur det fungerar. Tack. Tack Roger. Andra perioden alltså på gång. Målvakterna stretchar. Norrna står där. Stanja ligger ner på andra sidan. Nästan i spagat som ni ser. Vig Herre, och det såg vi också när han gjorde 2 av de där fantastiska närkampsräddningarna. Den på Envalls skott var ju den svettigaste av dem. Anders Eldebrink, en av våra bästa backar genom tiderna i Södertäljebåset tillsammans med Mats Hallin. 2 killar som vet hur hockey spelas. Ja, väldigt olika speltyper måste jag säga. Hallin var ju rena tanksen. Eldebrink var relativt elegant. Med ett otroligt fint skott, plus att han var en... Han spelade en smart hockey på ett annat sätt. Jag vill inte säga att han var osmart, men han levde mer på kraft och kilo. Absolut. En fighter och en elegant i båset. En bra kombination så har det visat sig. Sen Hallin och Eldebrink tog över där så har ju Södertälje gått riktigt bra. Och som sagt, Eldebrink sa inför matchen 5-12.
så kvalificerade sig Södertälje till det här slutspelet. Och nu skakar de om laget som kom klar tvåa i grundserien. Men som du sa då, med Huselius och Talinder större delen av säsongen, är det klart att det har ställt till med besvär för Linköping att bli av med två så högklassiga spelare. Du måste nog hitta på någonting också nu, Roger Melin, så att han inte får den här kedjan hela tiden mot Morrison, Popovic och Timmy Pettersson. Magnus Johansson tappar pucken. Han är ju väl medveten om Södertäljes matchning. Fin mottagning bakom ryggen. Tarvainen. Peltola och Tarvainen har ju varit ett bra par i den första perioden, inte bara för att de låg bakom målet. Första 10 minuterna var ju de som rörde om i Södertälje-försvaret. Ja, då har jag varit den bästa enheten framåt i Linköping och hade bästa spelet i powerplay också. Karlsson fightar sig in mot sargen. Inte feg, går först dit. Det har varit Södertäljes motto hittills i matchen att ta för sig. Så de gör här, titta. Bra möjlighet, här kommer skottet. Limatainen, nu! Bra spelat. Norrena har tagit hand om pucken. Bra närkampsspel igen av Södertälje-spelarna. Ja, Scott Thornton spelar väldigt bra här när alla tror att han ska spela in den framför kassen, och då använder han Limatainen. Jag tycker nog att Limatainen skulle ha skjutit lite tidigare. Han fintade skott och fick för sig bort det. Det var väl Håkansson som kastade sig, men han kunde ha dragit på tidigare. Södertälje-spelarna som ni ser, 2-3 stycken där framför norrarna. Fortsatt väldigt, väldigt heta i matchen. Ja, de måste liksom snabbt nu visa Linköping att de inte torskar varenda närkamp. För det är bara lyften Södertälje gör. Tekat av Per Eklund som fick hoppa in där istället för Fransén. Joakim Eriksson ändå tillfälligt i varje fall med pucken. Eklund har ett bra skott, men det är offside blåst. Ute på Fransén på högerkant. Ja, ganska bra spelat där. Emmal som bara droppar den lite fint till Eklund i mittzon. Jag vet inte, jag gillar inte när man åker offside helt onödigt. Han ser ju att Eklund kan inte komma fram fortare. Ja, nu försöker man matcha runt här. Ja, de har ju sista bytet här, Linköping. Sjöberg talar om att där sent får ni ändå inte byta. Nej, men det är det han är ute efter med Melina, att få bort Morrison Knobel från just Popovic och Timmy Pettersson. Kul när de håller på det där, får man se vem som vinner det. Lite coachkrig också. Ja, det är Lacho. Norrna med den långa pucken, men nu blir det icing av den. Icing. Störarna står öppna på bägge håll och de tittar över mot varandra. Ja, det är, nu är det 20 rackars spel. Ja, men där är domaren, så faktum är att Roger Medin har rätt att avvakta tills Södertälje har gjort sitt byte. Så är reglerna. Så där är någon fördel förutom publiken ska man ha av hemmaplan. Sjöberg var över och talade med Roger Melin och kompani om ja, de där bytena. Men det där är en viktig ingrediens som man måste ta. Den är ju en del av det här spelet. Thornton vinner teckning igen, åker själv ut i sargen och hämtar pucken sedan. Det är starkt. Milicevic får de full sin spelare och det blir farligt. Ja, det är slarvigt. Det är Norton. Det är Norrna som håller på att drälla. Det var ju en egen spelare där. Koko. Lite försiktigt ut ur zon då. Kristoffer Nordgren är iväg med pucken, lång fin passning. Timmy Pettersson har kommit in nu. Magnus Johansson högt upp igen. Fransén fick lite ont och gick ut, såg ni. Envall. Magnus Johansson, ja, han slinker loss ur greppet där tillfälligt i varje fall. Han är ju väldigt, väldigt skicklig med pucken, ser här. Magnus Johansson. Och så hävlar han till domaren och Hävelid åker ut för fasthållning. Norrna lämnar kassen. Och får nu åka tillbaka och ställa sig igen eftersom Södertälje får en man utvisad. Ja, det var väl en liten fasthållning där. Ja, det var framförallt väldigt lång. Alltså. En liten lätt
lång fasthållning, heter det så? Ja, ja, han höll ju på en 5-6-7 meter för att han är lite rappare på rören, Johansson. Och då var Sjöberg tvungen att till slut ta. Och han, han vedjade inte så lite heller. Nej, Johansson ser Sjöberg. Nu får det vara nog, tycker Johansson. Ja, okej då, sa Sjöberg. Så blåste han. Och Niklas Evelid åker ut efter 3-0-8. Möjligheten där innan. Thorntons chans som norren alltså bjöd på. 2-1 i Södertälje. 5-4 för Linköping i antal utespelare. Peltola och Tarvainen. Det är kanske ett bra val, för som sagt, de har egentligen varit bäst hittills offensivt i Linköping i kväll. Ja, vi gjorde ju målet då. Det var vi spelade 4-4, men de har varit bra. Nu spelar man med Envall som back tillsammans med Vellevara. Han får iväg den där pucken då. Envall var nära att styra in den. Där var Stanja borta. Pucken ändrade riktning precis framför honom. Ja, Peltola. Svag passning. Att de inte är noggranna, jag förstår inte. Peltola där uppe nu. Skjuter. Stanja ser pucken hela vägen. Släpper ner den. Och Timmy Pettersson får den ur så. Ja, vi gör det bra. De är bra där, för de vinner spelet framför Stanja. Så att Södertälje spelar, så Linköping kan inte komma på returerna. Peltola ner till Stanja. Ja, det är bra. Timmy Pettersson får inte riktigt träff. Inte Thornton heller. Timmy får en ny chans. Popovic, hinner han dit? Nej, det gör han inte. Håkansson, se upp. Thomas Johansson framför kassen. Klubban låstes på honom precis när passningen slogs. Ja, och slår svårt och kommer fram med precis det sista hundradelen av en sekund. Vellevara slog passningen och den var fin. Peltola skjuter igen. Lite dåligt tålamod. Timmy Pettersson, Peltola, bra spelat. Mycket bra, Vellevara. Fastar och det kan vara kontring. Thornton är högst upp. Vellevara klarar. Thornton gjorde ett väldigt bra byte, 4-5. Mycket bra, det var nära på vippen att det var en bra brytning där av, det var Vellevara som bröt va? Ja, det var skickligt gjort, det var han som tappade i första läget så han reparerade sitt misstag. Tycker att de har nästan en passning för mycket och sen tänker de, nu måste vi skjuta, det var ju ett tag sedan. Nu har de fått in sin första line här. Mårtensson, Knobel och Morrison, och där är Magnus Johansson och Thomas Johansson på andra sidan, och Thomas får inte ta på den pucken, men det är inte så lätt heller. Det är kvar, 5 sekunder bara. Fransén ses om, han ses om av läkare, fick en puck på handen. Morrison med den passningen, Magnus Johansson. Ja då, inte ofarligt. Stanja ligger där och täcker det mesta nere vid stolpen. Ja, lite otur Magnus Johansson där, för klubban går av i samband med skottet. Inte där, för det är Vellevara. Alltså, det var Peltola som sköt det här skottet. Ja, Peltola var ju skottglad värre. Vellevara med fin passning. Men då var det Thornton som tog bort Thomas Johansson. Fransén inne på isen igen. Efter att ha blivit behandlad av läkare. Alltså ingen fara som det ser ut med Fransén just nu. Fanns ett par lägen här, men inga riktigt farliga chanser ändå. Ja, de har en väldigt, väldigt het, ganska liten box i Tälje. Och det är tjockt framför mål. Man måste få bra skott och tidigt ifrån Linköping. För annars, de spelar ju nära målvakterna nu. Ett bra försvarsspel tycker vi att det är väldigt tätt och kompakt. Bara ett par till meter framför keepern, och det gör ju att man inte kommer åt returerna. Så även om Stanja, det gäller även norrna, så är det kryllar av egna spelare också där. Lite splitter av Magnus Johanssons avslagna klubba. Sopas upp ifrån isen. Det är därför vi har det korta avbrottet. 2-1, alltså ledning för Södertälje. Som just har klarat av ett numerärt underläge. Eklund byts ut mot Fransén den här gången. Tvärt emot hur det var nere i egen zon för ett tag sedan. Och Joakim Eriksson visar än en gång vilken bra tekare han är. Linköpingspubliken drar igång för att försöka få lite bättre fart på hemmalaget. Robert Karlsson bakom ryggen, bra spelat. Norren är ute igen, gillar ju det. Fram, får sig en
kraftig smäll av Envall. Upp med pucken då till Eklund som försöker med en svår dragning. Fokko tar emot. Uppe vid blålinjen när pucken slås iväg dit av Hävelin. Fokko är allra högst upp vid blålinjen i det läget. Envall får inte riktigt träff. Det är farligt ändå. Fransén, backhand, retur. Fransén i målgården fortfarande. Går ur den nu utan klubba. Åker och byter. Ja, mycket bra. Hävelid. Peltola. Och så äntligen pucken ur zon. Tyckte Södertälje-spelarna. Samuelsson, det blir utvisning på Andreas Pihl. Andreas Pihl. Ut 2 minuter, tid 6.22. Ja, han trampar hela tiden där Samuelsson. Och då blir det en fasthållning och hakning och allting på en gång. Ifrån Andreas Pihls sida där. Jag tycker ändå de klev in i handlingarna på ett lite annat sätt än det här bytet. Framförallt var det Envall. Här är Fransén framme vid sin backhand. Sen flyger han rakt in i målet, tappar klubba och allting. Och det tar ett tag innan han kommer i spel igen. Stannar jag i vägen, det var lite rörigt där som ni ser. Och sen den enda som gick i mål var alltså Fransén och Pihl hamnade i utvisningsbåset. Och förra gången som sagt, då gjorde de ju mål i sitt powerplay. Det enda de har haft den här perioden, den här matchen i Södertälje. Det är samma, nej, det är inte samma gubbar inne. Det här är Thornton och grabbarna. Ja, de började förra gången också. Thornton vinner teckning. Här kommer skottet Hoko. Det är härligt att se Hokos rena tillslag och som sagt, han träffar nästan alltid mål. Han såg ju att det gällde att skynda sig på den här gången. För att folk som stack rakt in på målen, men Peltola får inte torska teckning på det här sättet, rakt till Thornton igen. Han måste ju gå på 0-0 då åtminstone. Det var gjort så, ja. Men vannan, pucken till Norrena som gärna behandlar den, lyfter ut den, gör det bra. Så ska man teka Peltola. Jan Hoko. Han kliver fram lite bättre idag, de här Kolder och Thornton. Inte det offside? Jo. Oh. Häftigt att det inte blir någon avlåsning när Thornton var före in i zon när Tärnström bar in pucken. Här kommer Peltola, 2-1. Håkansson där borta. Bra brytet. Ja, mycket bra av Håk att bryta det där. Det var på vippen att det var en utvisning till för Linköping. Det var nere i egen zon hade de en haksning och det var det de skapade det här 2-1-läget på. Offside den här gången. Ja, det är Bemström som åker bort i kanten precis vid linjeman. 1 minut 12 sekunder kvar av det numerära överläget Södertälje som de inte har kunnat utnyttja än så länge. Istället var det ju nära här att Mussa Håkansson fick hucken, men Hoko han emellan. Ja, bollsyn om man tar ner den på det där sättet. Jan Hoko som gjorde 11 mål i grundspelet och de flesta just i powerplay. Martin Eriksson fightas i sargen med Eklund. Eklund vinner fighten. Snabbt spelat av Samuelsson, lika snabbt av Joakim Eriksson. Kan det bli något här? Robert Karlsson vänder om, gör det bra. Tärnström. Bakom ryggen, Limmatainen hinner inte dit, men det är miss i Linköpings försvar, så Joakim Eriksson får pucken istället. Tärnström, Joakim Eriksson i bra läge där, ja, vad gör han? Han får igenom den där pucken, men inga svårigheter för norrarna. Men Mikael Samuelsson chansar med det kantskottet. Limmatainen spelar till sig själv faktiskt. Och så lite slarvigt sedan till norrarna. Ja, det var ett fel skottläge på något sätt till Samuelsson. Han var ju långt bortom cirkeln. Det var för tydligt. Nu då, stöten slår man framåt. Utvisningen. Linköping fulltalig just i detta ögonblick och Norrena är där igen. Milicevic hinner inte på pucken. Hävelid då istället. Hävelid med pucken till Limmatainen som åker och byter efter att ha skjutsat iväg pucken på det där sättet. Hinner andra backen in? Ja, det är knappt. Mårtensson. Och Milicevic bakifrån. Det inte blev något riktigt farligt skott. Johan Andersson hade läget. Här kommer en icing puck. Nej, här har du en stor spelare. Spelare i mittzon.
Coco igen. Kyle Calder fastnade i sin ren. Johan Andersson igen då. Döme inte där. Utan där är istället Stanja och så lite bråk då. Alla spelare inom någon kvadratmeter. Store Popovic mitt i högen av spelare. Ja, det är Fransén och det är Bylov. Ni vet inte, jag tycker du är klar. Det döm har väl gjort med en ett byte tid. Nu kom han in här och fick en, tog en på första han gör ett nacksving. Men jag vet inte om domaren tar ut någon. Bägge nummer 13 där var på varandra, Bylov och Döme. Ja. Det är ett bra byte av Döme. Ja, det är första gången jag ser honom på isen. Jag blev lite överraskad när han plötsligt var där. Det är fantastiskt att han inte har en ordinarie plats egentligen. Att, ja, visst är det. Men han är nog, det kan bero på att han helt enkelt jobbar för ojämnt i matcherna. Han blixtrar till och sen är han helt borta under perioder. Och nu har ju Mats Ahlin, han väljer spelare som går hela tiden, inte åker och filar. Döme och Popovic åker och sätter sig i utvisningsbåset. Ja, det blir väl lite folk från... Nummer 6 och nummer 13. Ja, det är en 13 till, ja. Och då åker mycket riktigt Bylov också. Allihop och Fransén. Vi kvittar. Fyra stycken alltså. Och det blir 5-5 spel där ute. Ja, det är när det blir så här många som åker. Då kvittar man hela rasket. Då väntar vi på Bylov och Fransén. Bägge nummer 13 åkte alltså. Och som sagt, var Döme tror jag nästan var första gången på isen och åkte ut direkt. Han bytte bås. Ja, då väntar vi på Fransén bara. Det är en bra idé att åka och sätta sig där. Ja, han tar tid på sig, Fransén. Men han lär snart få sitt namn uppropat och då förstår han att han ska dit. Jag hörde Fransén sitt namn och han reser sig upp lite förvånad där borta i båten. Ska jag? Vad ska jag där göra? Nej, men han var ju i allra högsta grad inblandad så att det är väl ingenting att bråka om. Åk och sätt dig, pojke. 9.24 in, halvvägs alltså in i matchen egentligen. Sjöberg tyckte också det där var lite roligt att Fransén inte förstod att han skulle ut. Jag tror säkert Sjöberg har sagt någonting där inne på banan också så han visste det nog. Domarna brukar ändra sig. Det är väldigt ofta förekommande. Ja, jag glömmer. Var tionde år. Andreas Pihl högt uppe vinner den här närkampen. Det är viktigt nu att Linköping vinner fler närkamper än vad de gjort i första halvan av matchen. Där gör de bra. Peltola. Limatainen aktiv mot honom, men i Linköpingsspelarna också aktiva. Och så har vi nästa utvisning, en Linköpingsutvisning att vänta. Stanja lämnar buren. Och Södertälje tar in en extra utespelare därmed. Ja, det var ju hakningar på Limatainen. Stämmer han, det fast var, det var det Håkansson eller Peltola, någon av de två är det som åker. Han var snabbt uppe där sköna. Och det gillar inte hemmapubliken, men det var ingen som hade räknat med heller. 10 minuter, 17 sekunder in i andra perioden. Södertälje får spela 5-4. Fasthållning. Och det är mycket riktigt Musse Håkansson som åker ut. Ja, nu på för länge och hakade runt Limatainen i det läget. Ja, ni ser det här. Ja, han är liksom sent ute där då. Nej, jag vet inte. Han vill ha den här också. Det var Jocke Eriksson. Han vill ha den här utvisningen i Jocke. Så han håller ju fast lite grann med armen. Så att jag vet inte varför Sjöberg tog den här egentligen. Man kan förstärka de där situationerna genom att låsa klubban under egen arm och så låtsas att man sitter fast. Mårtensson får tiden att gå och gör det på ett skickligt sätt. Det är Magnus Johansson. Den skottläge men hittade inte riktigt. Klubba, antingen går det av eller så tappar en bra pucka. Ja, det där var ett bra skottläge faktiskt för ett mycket ögonblick. Bra. Det blev ingen skott. Hoko. Här kommer Thornton. Oj då. Ja då. Inte alls dumt. Jag ska
kraftig retur ifrån Norrön. Han kunde inte göra mycket annat med den pucken än att mota den med benskydden. Han kan inte gärna limma den, utan han ser till att det var väl täckt i stolpen. Thornton tappar pucken den här gången till Thomas Johansson. Nästa man att tappa pucken är Jörgen Benström. Han är lite snett ute, Sjöberg, för det är en tripping från Edelid. Kyle Polder bakom ryggen och farligt Foko som skjuter. Ja, det skulle ha varit en utvisning där för en Södertälje-spelare, men ja, det blev en farlig kontring istället. Och ett tur egentligen för matchen att det inte blev 3-1 där. En liten markering från Sjöberg att han inte bryr sig om hemmapubliken. Tärnström bär upp pucken den här gången. Bra fart. Samuelsson in framför mål, dit kommer inte pucken. Karlsson tappar den till Envall. Per Eklund mot Limatainen. Bra gjort av Eklund som får tid att gå. Och pucken in mot Stanja. 25 sekunder kvar och utvisning. Samuelsson. Bra dragning. Sämre dragning. Andra dragningen blir inte alls lika bra. Så står ju Jakob Karlsson upp bra vid blålinjen där också. Tog ett kliv fram. Då kom Samuelsson ingenstans. Utvisningstiden är över i och med att Tärnström gör sig av med pucken. Ja, det är Samuelsson som åker ut i det här. Han väntar väl på det. Han var på Embal här nere. Klipping. 2 minuter Samuelsson. Precis när Linköping ska bli fulltaligt. Det är bara 6 sekunder kvar av Håkanssons utvisning, nämligen när Samuelsson åker ut. Senaste målskytten i matchen, Mikael Samuelsson, han som gjorde 2-1. Slashing heter brottsrubriceringen. Ja, men hur bra han tar det nu då? Han tar vi tillbaka den förra som var värre så att säga. Snart Linköping är numerärt överläge alltså. Det var inte bra powerplay för Södertälje. De fick inte lugn och ro, utan de fick bara börja om anfalla. Och så vände spelet ner i Södertäljes zon och så var det dags för nästa anfall. Linköping fulltaligt. Bra dynamik, sånt där tryck i anfallsspelet. Peltola. Stanja får inte tag på pucken. Nu är det Håkansson istället. Nyin kommer från utvisningsbåset. 2 skänkmål för ryggen. Av Anders Burström. Södertälje. Pucken är sjung då. Här kommer Burström. Fastnar. Det blir en utvisning. Det är en helt riktig utvisning. Åker för den hakningen. Men jag tycker hela det börjar här. De har ju bra pucken under kontroll. Håkansson håller på att segspela i anfallszon istället för att låta pucken gå snabbt. Så det är dålig noggrannhet. Bra jobbat av Södertälje som tvingar fram den här utvisningen. Mycket bra jobbat. Bellivara ut, och det var ingen tvekan den här gången. Och det där är utvidgningen han måste ta faktiskt, för annars hade det varit fritt fram för Burström. Ja, han hade dessutom med sig Norbäck, så att det var ett väldigt bra läge. Men upprinnelsen där, det är ju vid sargen. De är ju före där, Linköpingsspelarna. På något konstigt sätt väntar ju Håkansson in. Och in Södertäljespelaren för att få problem. Istället låt pucken gå ut på en fri yta. Bra Södertälje. Som vinner tekning i anfallszon, 4-4 nu alltså. Där är Thornton som har varit väldigt bra ikväll. Scott Thornton hittar inte Calder med den passningen. Calder. Då kommer han igen, Thornton. Svårt jobbande. Får inte med sig pucken som han vill i det läget. Morrison utmanar, går runt och spelar strålande. Thomas Johansson får pucken högt upp och försöker dra in den på volley. Bra spelat av Morrison. Den ska inte behöva komma så högt, den här pucken. Den var ju efter isen från början. Ja, han lyfte upp den själv, Johansson, han tog emot den. Calder kan inte hålla pucken i anfallszon. 4-4 spel, ytterligare 40 sekunder, det ser ni. Sen är Södertälje numerärt överläge. Massor av utvisningar här i den andra perioden alltså. Hoppsan. Körde på stolpen där i Iven. Södertälje-spelare. Joakim Eriksson. Robert Karlsson tappar pucken i mittzon till Peltola. Som alltid har bra kontroll på pucken. Limatainen. 10 sekunder tills Mikael Samuelsson kommer in i spel. Och det väntar Joakim Eriksson på nu. Och det gör han ju rätt i.
Jag förstår nu Södertälje. Jag vet inte vad det är. Linköping har ingen bra rytm i spelet alls. Det beror naturligtvis på hur Södertälje spelar också. Kommer skott här, jajamän. Samuelsson träffar inte mål. Det är egentligen A och O i de där situationerna. Kristoffer Nordgren får inte riktigt undan pucken han heller. Södertälje jobbar hårt i närkamperna fortsättningsvis. Tärnström. Samuelsson, bra läge igen. Här kommer skottet, nej. Eriksson missar pucken. Han går ner nästan på knä för att dra till direkt. Joakim Eriksson in med pucken framför buren. Då den här benskyddet. Han ser den där sen. Linköping fulltalig. 5 mot 50. Vällivara in på isen. Håkansson. Ja då. Feltola tappar pucken. Här är Vällivara. Det är lite prinsessan på ärten som jag sa tidigare i Linköping. De duttar och har sig. Och deltar inte på pucken. Ja, inte regelar ju. Fransén, det där är bättre. Inga svårigheter alls för Stadjan. En vall skickar på Fransens passning. 15-11. Mållös andra period. Södertälje hade 2-1 med sig in i perioden från den första. Leder alltså fortfarande. De fortsätter att vinna närkampen. Det är väl egentligen bara Envald som har gått in ordentligt från Linköpings sida. Av forwards i alla fall. Till Popovic. Runt på andra sidan till Burström då, så tappar den till Fransén. Johan Fransén hittar inte Envall som meningen var. Nogrebäck bryter i mittzon. Och byter sedan. 4 minuter och lite drygt kvar av den andra perioden. Byter där borta, men de klarar sig Linköping från att vara för många på banan. Och Misevic offside. Just nu tycker jag det faktiskt är ganska dåligt spel. Det är ingen ordning på någonting. Man byter puck lite och de kommer sällan fram framför målvakterna. Och till några farligheter. Det passar sig till ganska bra det här. Har fått Linköping stressad och inte hittat bra idéer och vägar. Det är väldigt angeläget att de får ett mål snart för Linköping. Morrison och kompani in igen för Linköping. Och det är väl de som ska sätta fart på det här för hemmalagets del. Thomas Johansson. Ja, Stanja, det är mål. Thomas Johansson chansar på att lägga in pucken framför mål bara. Och det lönade sig verkligen den här gången. Med knapp styrfart så kanar pucken in över mållinjen. Thomas Johansson. Ja, det var lite slumpartat. Jag tycker att han synd att stanna här. Där är det bra tekat av Brennan Morrison. Sen går han själv och det bara ramlar in och han släpper in mellan benen. Ja, man behöver inte ta kameran till hjälp, men det är inte långt ifrån för att se att den kommer in i mål. Ja, pucken är över linjen klart och tydligt. Ja, det är mycket folk framför. Det gör att han inte håller tätt där, Stanja, men visst är det en liten tavla. 2-2. Mycket överraskande, men det lönar sig att skjuta, som det heter, ända sedan Rolle Stolts dagar. 16-11 in i den andra perioden. Det är kvitterat. Lagkaptenen Thomas Johansson och Brendan Morrison får en passningspoäng för att han vann pekningen. Ja, men hans första poäng i slutspelet. Ja, det var ju typ så att det kommer ett sånt här mål också när perioden har varit ganska dålig vad det gäller tempo och så vidare. Det har varit bevakning och lite räddhågset Linköping som nu fick till det här målet. Då kanske de kan få fart på sitt spel. Så Tälja vill ju ha matchen på det här sättet, så det är inte mycket att säga om det. Tony Mortensson, vad händer nu? Knubbel. Stark. Mike Knubbel. Känner vi igen honom. Mycket bra brutet av Magnus Johansson.
tvärstopp för Kyle Calder när han är tillbaka igen. Där med pucken, tappar den igen. Dubbel, Calder, Magnus Johansson, Calder vinner den. Det är kul av norrarna. Inte farligt för ett ögonblick. Lima Tainen. Thornton. Tre mot två blir tre mot tre. Ett skickligt byte av Södertälje. Eriksson hinner dit. Mårtensson hinner inte före Ternström. Det händer i alla fall lite i den här perioden, det här bytet. Bättre fart, ja. Det här målet betyder en hel del för matchen. 2-2 målet. 3-1 i Karlstad, det såg ni. 2-2 här, lika många mål med Darcien. Peter Forsberg har alltså utgått i den där matchen. Förmodad hjärnskakning, sägs det. Ja, han har fått så mycket den här pojken. Då har han sökt sig in i ett närkampsspel. Ja, typiskt. 2 minuter 6 sekunder kvar av den andra perioden i Linköping. Där det är ställningskrig. Har varit det i stort sett hela matchen. Och det är också 2-2. Ja, de här som har börjat skrika nu för publiken, det behövs alltså på något sätt för att sätta fart på matchen. Det är mycket bevaka och tycker också att det är för långsamma spelvändningar. Det gäller nästan båda lagen. Och det kanske är som man ligger ganska tätt på det. Ja, det är det här med tålamod och det har verkligen präglat matchen. Eklund i bra tekningssituation. Envall med backhand först. Får han sedan. Var kommer han loss? Jajamän. Envall. Får han igenom andra skottet? Nej. Utvisning. Och den kommer tufft för Södertälje. För det är 1 minut och 55 sekunder kvar av den andra perioden när den utvisningen döms ut. Ja, man vinner ju tekningen och sen gör det faktiskt Per Eklund ett fantastiskt starkt jobb framför kassen. Så att det blir röra för Södertälje-spelarna i spelet just framför mål. Är det Burström som åker på det? Ja, det är det. Stämmer. För de hinner inte med riktigt i det här och Envall snurrar ju runt och får till ett ganska bra skott faktiskt. Som ni såg ser det här, då blir han hakad i det läget. Envall får åka ganska fritt där och det berodde mycket på Per Eklunds hårda jobb. Han jobbade väldigt hårt framför kassa. Jag tycker Envall är den som har trampat igång bäst av Linköpings forwards nu i andra perioden. Morrison och kompani in igen. Gjorde ju mål senast genom Thomas Johansson även om det var en ren tillfällighet. Morrison in i tekning men Johansson kan inte snappa upp pucken. Magnus Johansson istället. Ja, riktigt bra tekat av Morrison. Mårtensson. Petrovic försöker täcka så gott det går. Svårt för Södertälje-killarna nu att hänga med. Den här är ju tung, den här utvisningen, precis i slutminuten alltså av den andra perioden. Och just när Linköping gjort 2-2. Nej, snälla rara, den måste gå på mål. Fiskade på riktigt ordentligt där Thomas Johansson. Det behöver han inte göra när han gjorde mål. Knobel väntar fortfarande på att han ska hamna i skottläge. Thomas Johansson. Knobel släpper pucken till Morrison som trycker på liran tillbaka. Låter den glida tillbaka och det gör den bra här nu till Magnus Johansson. Slutminut. Andra perioden. Bra gjort av Robert Karlsson som är en riktig fighter. Han tar fighten också in mot mål. Och får en avlåsning. Bra gjort Robert Karlsson. Mycket, mycket bra gjort. Det var bra läge för Linköping innan i powerplayet. Men skyttet var väl lite sämre. Håkansson offrade sig väldigt starkt framför mål. Och Magnus Johansson hade ett bra skott. Det är nätbössa. Och sen kom Robert Karlsson i en kontri. Han strider sig till den här tekningen och får ett avbrott och tekning i anfallsen. Det är bra gjort. Såg att det var Djurgårdsledning i Sundsvall eller i Timrå. De blir lite arga om man säger, ja, säger Timrå, Sundsvall. Så det är 3-1 till Djurgården där just nu. 4-1 till Frölunda såg ni också. I Skandinavien. Så den matchserien vågar man väl nästan säga är slut. Alldeles strax. Om en period eller så. Peltola vinner puck tillsammans med Håkansson. Vi har... Vi ser drygt 30 sekunder kvar av andra perioden, 2-2. 5-4 spel, rätt pil rakt på Nordbäck. Så sticker Thornton, men det är ganska seg. Men han vinner pucken ändå, Thornton. Ja, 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 ja. Det är helt ofarligt.
Han har varit bra, han har varit bästa nordamerikan i den här matchen överlägset. Håkansson stöter på patrull. Lite över den nu som ni ser, Karvainen. Skjut, säger publiken, de ser ju klockan. Och då kommer väl skottet här. Ja då, och då är perioden slut. 1-0 till Linköping, och det var ju inte en riktig rökare som satt där, utan det var en puck som knappt hade styrfart som plötsligt lurade Stanja, som naturligtvis såg väldigt lite i den där situationen. Det kändes nästan snöpligt. Man har en känsla av att, och jag kan tänka mig att Roger Melin är ungefär likadan, att de sprider ganska positiva vibrationer omkring sig inför den här tredje perioden. Det gäller att helt enkelt tala om för sitt lag att det här ska ni vinna. Mycket åt det hållet jag går, även om man har lite olika sätt att framföra det, för att Mats är lite mer dunka på och pang på, och medan Roger då bara mer resonemangskille. Men, 6 sekunder kvar av en utvisning för Södertälje här i ledningen av den tredje perioden. Burström är inne på isen nu. Men visst är det så att båda lagens tränare har ju anledning att säga på det sättet till sina spelare också, som matcherna gestaltar sig. Ja, det ska bli intressant att se vilket lag som får nästa mål, för det ska bli ett nästa mål. Frågan är om det blir avgörande eller inte. Förtjänar att påpekas att domare Sjöberg hittills har gjort en bra match, inte haft några större svårigheter med den. Det har varit mycket bra. Timmy Pettersson. Norbeck hittar inte rätt med passningen. Kan bli farligt ändå. Norbeck igen. Får pucken mer eller mindre till skänks. Ja, vad sitter med den här Knobel åt alldeles fel håll. Spelarbyten i Södertälje och i Linköping. Efter en minut spel. Samuelsson, Mikael. Framför buren. Kom han farande. Fick pucken av Robert Karlsson. Får den tillbaka. Jag är med. Vänder om, försöker få till ett forehandskott. Pil tar undan Samuelsson, det gör han effektivt. Peltola, tempot har gått upp. Det har varit ganska lågt tempo, så det ser man med blotta ögat att nu gick det plötsligt lite fortare där nere. Ja, det gick ju busfort genom mittzon den här gången, annars har det varit segt och för svåra passningar. Men det måste ju bli ett litet lyft upp och tätare, rappare nu. Man får inte bara ha tålamod. Sen mot Thornton. Thornton vinner. Hoko för pucken vidare till Hävelid. Snudd på en tripping där borta, men ingen avblåsning. Och pucken far iväg till Icing efter 1.37. Thornton måste ha vunnit nästan 90% av sina teckningar idag. Han har ju mycket, mycket starkt. Jag tycker han har varit en av de absolut bästa forwards på banan den här matchen. Oerhört nyttig. Bra både defensivt och offensivt, spelar även i 4-5. Och han vinner den teckningen också. Han vinner så rent också, så han kan spela ner klockrent i egen back. Det är väl lite som ändå fastnar vid sargen med Fransén. Ja, inte helt ofarligt. Tim Eriksson är inne igen nu. Tim Eriksson, alltså inne nummer 20, det var han som fick pucken på mål. Det är en väldigt kvick spelare som ni vet, snabb på skridskorna. Kommer att få mer istid här tydligen i den tredje perioden? Ja, det är en tempohöjare, så det är väl ganska logiskt att han får lite mer istid. Vi ser här om de vantrar om det mer. Jag vet inte om det har hänt speciellt, men nu är faktiskt Envall inne och spelar med Morrison och Knobel. Och det är ju riktigt, det har ju hänt för lite i den kedjan, eller egentligen ingenting med en vunnit tekning som skapade 2-2-målet. Här är det nog möjligt att Melin försöker få igång kedjorna genom att byta in lite olika spelare tillsammans med till exempel Morrison Knobel här. Utvisning. Södertälje. Ja, det är Timmy Pettersson som åker ut. Den har lite svårt att fatta faktiskt.
Det måste jag säga där, för att han gör ju ingenting fast då, utan Nick Norberg kommer med klubban bakom ryggen. Vi får väl se om jag har fel där. Sjöberg säger att Timmy Pettersson låser klubban. Ja, i det läget gör han det. Det var inte det han blåste, det var tidigare i läget. Fasthållning. Okej. Kallas det hela. 2-0-8. Viktigt moment i matchen självklart. Kvar med Morrison, Knobel, Thomas Johansson, Magnus Johansson och Envall alltså. Envall är inte alldeles ovanlig att spela just i de här situationerna tillsammans med Knobel och Morrison där det är 5-4 spel. Norebäck, får du undan pucken? Nej. Det är bättre. Det är riktigt bra till och med. Ja, bra gjort av Evelin. Magnus Johansson som har så bra fart när han kommer in. Ingen bra powerplay-statistik som vi ser för Linköping. Vi får se om det händer nu. Envall åker ut och vänder upp mot sargen. Klassiskt. Popovic. Det är lite konstig sarg hur det är nere bakom det där målet. Det står konstigt. Ja, det är ett par gånger det har hänt. För båda lagen har blivit drabbade av det. Nobel har varit inne länge nu. Fastnar ganska rejält där nere. Bra Popovic igen. Ja, men de spelar inte pucken. De spelar inte pucken alltså, utan det är för långsamma passningar. Vi var inne på det pausen och det var typiskt exempel här. Nobel blir till slut fasthållen istället för att låta pucken gå snabbare. Dick Ternström var det som åkte med honom den gången. Det är här någonstans som det studsar till nere i sargen. Det har hänt ett par, tre gånger i den här matchen. En gång var ju Envall helt fri och en sån där felstuds till exempel. Anders Eldebrink vet att det är 54 sekunder kvar av utvisning. Bra tekat igen. Ja, det var ju Joakim Eriksson. Elivara får börja om när han inte får tag på pucken. Det är Södertälje-utvisning. Ny Södertälje-utvisning att vänta. Då borde ju Linköping lämna ifrån sig pucken. Det gör de där. Tappar pucken. Får 32 sekunder. 5-3 därmed. Tärnström som åker på den. Ja, det är tufft. Den är tufft. Vi får se hur domaren bedömde där. Det är ganska svårt att se när det blir med närkampsduellerna. Han åker ju ganska självmant iväg. Det är en slashing där. Och så är det, där, där. Det är inte Firenze han åker på denna mask. Hjälmen åker av. Regeln bara är så. Ja. 5-3, 32 sekunder. Nu är min Morrison och pojkarna igen då. Morrison, Knobel, Envall, Johansson. Viktig tekning. Bra gjort. Ja. Hävelid. Knobel får ner honom. Och då har de pucken. Och vi ser att det är många sekunder att heja på fortfarande. Thomas Johansson eller Magnus Johansson, vem kommer att skjuta? De vill ha Knobel. Magnus! Jaha då, Popovic kan få ner pucken dit. Och där går väl kanske de här 7 sekunderna. Så att det blir 5-4 spel. Precis nu, 5-4. Magnus Johansson skjuter igen i mål. 3-2. Precis när Södertälje fick in sin fjärde spelare. Nästa back som gör mål heter också Johansson, men Magnus i förnamn. Tid 4-13, tredje perioden. Och matchen har svängt igen. Nu från 1-2 till 3-2 för hemmalaget. Ja, det blev ett riktigt skott den här gången för Magnus Johansson. Ett mycket, mycket bra skott. Det är ganska lågt. Han skjuter precis när Knobel åker. Kommer farande framför målet här. Så att han blir lite störd. Stanja, det är ett bra skott. Det är prickskytt alltså. Jag tror också att Södertälje slappnade av när de fick in sin fjärde gubbe här lite grann. Och det såg ganska enkelt ut när han kommer fram. Det är liksom ingen som attackerar honom. Ni ser Knobel är framme ganska nära också. Det var ju inte så bra 5-3 spel. Då sköt man lite lamare. Men det här var ett riktigt, riktigt vass skott av Magnus Johansson. Och han är bra på att skjuta. Det var väl ingen assist på den va? Nej, jag tror inte. Norrarna fick han också. Ja, det fick han. Jo, Norrarna fick faktiskt assist. Andra slutspelsmålet för Magnus Johansson. Backarna som ska göra det. Det var ju Pili förra matchen som avgjorde. Och nu har vi både Thomas
och Magnus i målprotokollet. Oj, vilken räddning. Norrerna. Kyle Calder framför buren. Norrerna klara. Calder är där igen med pucken topp. Inte dit den här gången. Kan det bli lite öppnare spel nu förstås, för nu måste ju Södertälje framåt helt enkelt. Ja, Södertälje har haft sin kompakta försvarsmur och nu måste de som sagt öppna upp det här. Fortsätter de att spela för svårt genom mittzon i Linköping så kommer det bli som ett kontringsläge av spelvärlden från mittzon nu med högre upp i banan Södertälje också. 15 minuter kvar, effektiv tid. Icing. Icing. Sätta Frölunda fortsätter att ösa in mål i Skandinavium. 8-1. Norrernas passning till Magnus Johansson som kryssar igenom samtliga zoner innan han bestämmer sig för att skjuta. Och precis som du sa, han gör det ganska bra. Norrerna gör en fin räddning i nästa ögonblick, så han är viktig. Ja, det var väl Thornton som var framme där och gred och slog. Ja, det är bra ju. Bra tekat. Stanja med pucken rakt ut. Skottet av Jakob Karlsson. Fransén. Uddamålsledning igen alltså för Södertälje som har vunnit med 2-1 i de två senaste kvartsfinalerna. Linköping menar jag. De försöker komma upp med Södertälje. Det är absolut så att de vill upp och få ner tryck och få tryck på. Linköping har ju ett ganska bra spel, grundspel. Så kan de hålla ifrån så vara på, de är lite pucksäkare. Medan då Södertälje är väldigt, väldigt intensiva. Så det gäller att slå om också från en kompakt defensiv. Magnus Johansson, senaste målskytten. Envall kan inte ta den här pucken. Popovic gör det istället. Benström ute och vänder i mittzon. Upphäv av sidan. Det är farligt om Linköping börjar spela på väntan redan nu. Se hur de kommer att bete sig. Morrison håller i och gör det bra. Knobel ner med pucken. Det är riktigt. De måste spela djupt och hela tiden räkna rätt så att de har rätt antal spelare framför sig. Vem blåste nu och för vad? Var det för många spelare på isen? Ja, det måste ha varit. Det är Lingeman här som blåste. I så fall är det en Linköpingsspelare som jag tror har för mycket in. Sex man på banan. Linköping. Utvisning alltså. Tungt. Tid 6:16, väldigt onödig utvisning förstås. Det är det ju alltid när det är för många spelare ute på isen. I och med att man håller på, man går ner på folk här, då kan det bli lite tokigt i bytena. För att man har ju tagit bort tre anfallsspelare nu. Johan Bylov får ta utvisningen. Och ja, de protesterar inte heller, utan det var en så stor där nere som man knappt såg. Det var på vår sida. Pernström, över med pucken. Samuelsson. Pernström igen. Oerhört viktig två minuter period av matchen naturligtvis. 3-2 till hemmalaget. Nu vill nummer ett underläge. Limatainen. Härlig skridskoåkning igen. Kommer långt. Samuelsson. Ja då. Mikael Samuelsson. Norrena. Ja, bra gjort den Samuelsson. Bra skott också. Pernström uppe vid blålinjen. Samuelsson på andra sidan igen där han stod och gjorde mål tidigare. Inte så omarkerad den här gången. Pernström skjuter i mål! 3-3! Ja, det blev ödesdiget det där att ha för många spelare på isen för Linköping. Det är kvitterat. Robert Karlsson gör ett jättejobb framför norrerna som inte ser jag tror någonting. Han rör sig hela tiden. Men det är ingen bra box de har. De fick spela ganska enkelt. Och Tärnströms skott är ju... Ja, det är kanonbra. Backmål är det som gäller ikväll, det är helt klart. Ja, vi tittar vilken konstig box man har. Den är varken hackat eller malet. Sen går ju två man på skytten och... Ja, jag fick ingen ordning på sitt boxplay. Och Karlsson stod mycket riktigt där framför norren och skymde. När Tärnström
klipper in 3-3. Det är kvitterat igen. Dick Ternströms första poäng i slutspelet. Ja, det är ju viktigt för Södertälje att han är effektiv i powerplay. Det är powerplay man ska göra mål med. Mats Ahlin är underbart. Ja. Tid 7-0-7. Kai Kolder. Hur långt kommer han? Inte längre än dit. Nordgren undan bra, Kristoffer. Bil har vi där, spelar. Har inte varit inne så mycket. Hävelid. Fulton släpper pucken förbi sig. Kolder jobbar på den. Jakob Karlsson tappar pucken i det här läget. Lite oordning i egen zon, Södertälje. Tim Eriksson satte fart, fick inte pucken. Och av Hävelid. Thornton. Göm är inne och spelar nu tillsammans med... Farlig passning. Thornton. Ebbal. Koko. Öppnade spel nu. Morrison, härlig passning. Envall stod där och grävde framför Stanja som täppte till vid första stolpen. Så här har det inte sett ut tidigare i matchen. Nu byter de chanser med varandra för första gången. Ja, det öppnar upp väldigt liga i tredje perioden. Det blir lite roligare att titta på. Envall håller i. Morrison hinner inte upp. Popovic före. Bukon hinner inte på pucken. Knobel. Envall. Ingen utvisning. Han har inte med den själva, men det är klart utvisning. Försökte man hitta Norbeck med den där långa passningen. Magnus Johansson igen. Popovic får tag på honom, men inte på pucken. Det går till Robert Karlsson. Robert Karlsson ensam med 3, 4, 5. Linköping-spelare. Och vi kan åka byta. Han fightar på. Han är oerhört nyttig för Södertälje, Robert Karlsson. Riktig kämpe. Van igen. Suger åt sig pucken efter sargen. Fastnar vid sargen. Men in i zon med Mikael Samuelsson i pucken. Och han är lås. Mikael Samuelsson. Bra. Och där är... Oj, oj, oj. Här är det nära att Ternström kan trycka in pucken när han går upp från backposition och är alldeles fri med norrorna för ett ögonblick. Ja, Limmat här, ni ser honom när han har plockat bakom mål och slår direktpassning upp i Ternström. Kul med två backar där uppe. Jo, nej, men det säger att öppna upp sig nu. Nu anfaller alla lika glatt. Puck till icing. Tid 9.42, tredje perioden alldeles jämnt. 3-3. Efter en skrälldus med backmål. Thomas Johansson, Magnus Johansson, Ternström, Dick. De tre senaste målskyttarna alltså. Stanja täpper till vid stolpen där borta när Envall ska trycka in pucken. En väldigt fin passning av Morrison från bakom målet. Fransén gör sig redo för en tekning mot Thornton. Mycket speltid Thornton. Ja, framförallt han och Kolder är inne. Ja, de är inne var tredje byte. Det är ju folk. Nu har som sagt Dömer fått gått in och spela den här kedjan. Några byte. Milicevic. Är man lite försiktigare nu. Pucken över sargen. De har ju också gått ner på folk i Linköping. De har ju tagit bort en hel kedja i princip. Både Söderström, Johan Andersson och Pelé har vi inte sett i tredje perioden. Både. Alla de tre har vi inte sett. Nej, vi har sett desto mer av Bylov och Tim Eriksson då, som har fått speltid. Det hade de ju inte i början av matchen. Så tillsammans med Fransén då, i den här kedjan som är inne nu. Och det är väl för att man vill ha samma backpar och samma kedja ihop så mycket som möjligt. Thornton vinner tekning igen. Hävelid till Hoko. Som prickskjuter mot norra. Han träffar banden med mål och så skjuter från halva plan. Nästan bra döm och så att det skulle komma en crosspass över hela banan. Döm igen. Fiskar upp pucken. Thornton skjuter. Inte så pricksäkert den här gången. Bylov hinner inte riktigt fram med klubban. Fransén får börja om där nere med Karlsson, Jakob Karlsson. Fransén igen, kommer det bra position där. Lägger pucken rakt i magen på Södertälje-spelare som är hävlig. Den var lyfta ner i hörn, jag fattar inte det.
Lindbäck på pucken ur zon. Till Benström. Ner mot Burström. Magnus Johansson i hörnet. Satt där nere i sarghörnan. Pucken sitter fast för ett ögonblick, men domare Sjöberg har kontroll. Ledet går vidare. Nobel, Magnus Johansson högt upp. En ball. Väntar för länge med passningen. Nobel igen, bra spelat. Mycket bra spelat till och med. Titta här. Morrison, Stanja. Fin vändning av Brandon Morrison och bra gjort av Rastislav Stanja i målet. Ja, mycket bra agerat av Morrison där. Han var lite förtvivlad att han inte fick in den pucken. Han vände om väldigt bra i det här läget. Titta, han kan inte skjuta backen sen och snurra runt. Och det här är inte långt borta. Han lägger ner klubban där Stanja och får det på skaftet. Annars är han ju i princip borta. Han behöver komma lite mer. Han får mycket mer istid nu också i den här kedjan. Jag tror att det gynnar Brandon Morrison. Ulf Söderström. Och tekar. Ja, vi spelar istället för Peltor det här bytet då. Men man håller ihop så att säga enheterna. Jag har tekat igen av Joakim Eriksson. Thornton Eriksson har tekat bäst i Södertälje. Farligt att tappa på pucken där. Mikael Samuelsson gör det till Andreas Pihl. Pihl tappar den i sin tur. 3-3 i matchen alltså. Vi ska ha ett avgörande innan kvällen är slut. Och då är frågan, är det 2-2 i matcher eller är det 3-1 till Linköping efter det avgörande? Parvainen. Stanja bakom kassen. Se upp nu Stanja, du ska inte vara där. Kiel och Joakim Eriksson. Eriksson satsar på att tackla Pihl. Parvainen skjuter. Hävelid är där och tar undan. Söderström, Döme, Hävelid. Vilken runt hela vägen. Jakob Karlsson, vilken härlig vändning. Ja, mycket, mycket starkt gjort. Han drog ju två man, jag får säga på den. Jättesnyggt, Jakob Karlsson. Stanja får inte pucken, han studsar lite obehagligt där igen. Och Södertälje spelare är först på den. Robert Karlsson åker och byter efter att ha lagt ner pucken djupt. Nu tar Eklund in i första gången i den här perioden. Döme. Tappar pucken där borta. Hopp på nästa man. Se upp nu. Här kommer Linköping. Eklund. In med pucken framför mål. Träffar domarspris på Sjöberg. Och Karlsson högt upp och hjälper till igen. Intressant match just nu. Ja, någon kommer att göra en tabbe här och det är det som man spelar lite på. Hoko, Norrna, lite djärvt men han klarar det. Sigge Pettersson till Bildström. Bildström får loss pucken ifrån Envall. Lämnar bakåt igen. Där är Timmy Pettersson med uppe. Timmy ser sig om. Kommer han någonstans? Bildström tittar på lite folk. Skrinar bort lite folk. Och så kommer pucken in till Norrna. Ja, Bildström gjorde ett bra jobb där så att Timmy Pettersson kunde hålla i pucken. Ja, det är bra också när han fyller på, för jag tror att han något gång måste fylla på med backen, eller båda egentligen när de kommer upp. Ja, i anfall. Där ser vi Jakob Karlsson, eleganta vändning och skottet kommer ganska kvickt på det då. Ja, men det är så att det är väldigt svårt att få chanserna när man spelar tre forward och två backar, för det är alltid folk som går hem. Fyller man på med backen, då kommer ju chansen. Och det gjorde Timmy Pettersson nu. Vi hade ju Limmatainen och Tärnström uppe tidigare. Och Magnus Johansson gör ju nästa varje byte. 6 minuter lite drygt kvar av den tredje perioden. Det är 3-3. Magnus Johansson attackerad av Benström som slår över benskydden på Johansson. Han är där igen och försökte trycka till, men Johansson snurrar undan från den tacklingen. Morrison ser sig för. Spelar bra. Och här kommer nästa passning. Men den nådde inte hela vägen fram till Emba. Offside. Ja, tanken var riktigt god där, att kunna få en genomskärare rakt över genom hela mittzon. Skulle ha varit lite bättre fart på pucken bara. Ja, men det har blivit en bättre period den sista. Det mycket... 8500 personer på plats, inte riktigt fullsatt alltså. Lite avvakt.
lättande stämning på läktarna också. 3-3 alltså. Ja, men jag trodde naturligtvis Linköpingsborna att de bara ska manövrera ut Södertälje, men det så lätt är det inte. Södertälje fortsätter att göra oerhört jämna, bra matcher i den här kvartsfinalserien med andra laget från grundserien Linköping. Håkansson omkull, ingen utvisning, och det var det inte heller. Ja, då skulle den ha tagits mycket tidigare. Nu är han mitt inne i spelet och förut var han långt borta ifrån spelet. Jag vet inte riktigt vad han ska vara på banan just nu. Men det ska ju vara tätt nu. Ernström, Joakim Eriksson hittar en yta. Ja. Bra yta, Robert Karlsson också. Åker in i plan. Och här borta, ja då, det var bra tänkt. Ternström kom farande på vänsterkanten igen. Ternström tar ofta de här initiativen nu att sticka från backplatsen när han ser lägena. Spelar byten och därför fick pucken vara i fred för ett ögonblick. Här kommer Fransén. Han kommer långt, men han gjorde en dragning för mycket. Robert Löfven. Han gick hård och gick ganska bra. Kom på kroppen på Fransén också. Som tappar balansen och därmed pucken till Joakim Eriksson som spelar fram Calder. Kyle Calder. Så det är det första målskytt denna afton. Döme. Vill naturligtvis visa att han hör hemma i första uppställningen. Bra spelat. Norrerna står vid första stolpen och täpper till. Det var Hucko som var där och sköt. Per Eklund har ett bra skott men kommer ur vinkel. Hevelid. Starkare med Hevelid i det här spelet. Det är väldigt svårt att vinna en mot en. Och här kommer han själv. Niklas Hevelid. Får inte ut pucken till Thornton som meningen var. Men pucken är kvar i zon. En Wall. Knobel. När ska han komma till skott i matchen? Magnus Johansson. Ja då. Det är liksom klassspelaren stämpel över Magnus Johansson. Han har mer tid på sig än de andra. Här kommer Knobel. Det kommer inte förbi. Nej, det får han spela lite för svårt, Knobel. Han verkar faktiskt trött. Benström, hur långt kommer han? Väldigt långt faktiskt. Kommer skott här. Pucken ligger fri. Är någon som kommer åt den? Nej. Timmy Pettersson till slut. Och det är hård trafik framför norrerna. Burström. Hög puck ut i nätet bakom mål. Avlåsning går förstås. 3:10 kvar av tredje perioden är vi på väg mot en ny förlängning i den enda match som gått till förlängning i den här kvartsfinalserien, nämligen mellan de här bägge lagen. Ja, det luktar ju det väldigt, väldigt långt. Man får inte göra misstag nu. Här var det Knobel som är anpassad. Var lite trött och seg och sen sköt han slarvigt istället för att hålla pucken djupt. Så det blev en spelvändning för Södertäljes del och då kommer de ju kvickt. Linköping har alltså avgjorde här med bara 1 minut kvar att spela när de oavgjort 1-1. Avgjorde senast i Sadden efter 4 minuter. Skall historien upprepa sig? Håkansson. Ja, det gör han bra. Mycket bra till och med. Titta här. Andreas Pihl. Håkansson. Andreas Pihl avgjorde ju senast. Det var nära igen. Nära, vilken ledare fick. Bra spelat av Håkansson. Ja, mycket, mycket bra spelat. Det blir så här. Där kom den här spelvändningen. Och det var egentligen för Söderström som drog igång det här när han drog in en passning upp till Håkansson. Ja, det är klart, skottet är ingen bra. Men Andreas Pihl med det jätteläget att kanske avgöra matchen. 2,5 minut kvar nu. Vilken spelvändning det blev. Dramatik på hög nivå. Eklund är där och tekar med Thornton. Tekningarna blir ännu viktigare nu. Eklund vinner den faktiskt. Fransén mot Hevelid. Liljedomare i vägen. Och det hjälpte Fransén faktiskt. Karlsson in med pucken mot mål och sen halvkontring i varje fall, men pucken går inte fram. Det blir icing. Nej, den tar på någon i Vitsund tydligen. Liftas bort den icing-pucken. Kolder först nere vid sargen. Bra spelat. Hucko. Och nu chansar de lite Södertälje. Det var på väg att bli 2-1 där igen. Jag tycker båda lagen chansar lite. Bylopp.
Koko bromsar pucken med foten. Två minuter kvar av den tredje perioden. 3-3. Stanja. Hävelid. Ut med pucken över sargen. En minut 50 sekunder kvar att spela. Ja, båda lagen chansar lite grann. Det var lite vågat spela att Linköping. När man skulle ha Jakob Karlsson till skottläge mitt i slottet så kommer det då en spelvändning. Och det, jag förstår dem samtidigt. Man måste ta lite rövare. Man ska vilja bli matchhjälte också. Men visst är det förvånansvärt att de spelar på chans så mycket när det är ett par minuter kvar bara. Det beror naturligtvis på att vi är i den tredje perioden och att det är lite tröttare hjärnor där ute just nu. Och mycket vilja, mycket gnista. Thomas Johansson, en av kvällens målskyttar med en fösare från blå linjen. Timmy Pettersson. Det är förståndigt spelat att bara lyfta ut i det där läget. Södertälje har hållit ihop den här kedjan är ganska bra tycker jag med Norbäck, Bjurström och Benström. Stabil och man spelar i stort sett med 10 forward har man gjort i Södertälje hela matchen. Det där man har ju fått några byten nu alltså. Popovic var det som klev upp och Morrison gjorde det bra. Bjurström ner med pucken. Slutminut i Linköping. Enda matchen som är slut i matchen i Skandinavium. Den här är ju långt ifrån slut. En minut 20 sekunder kvar i Karlstad. Oavgjort där också alltså. Tärnström. Ja då. Norrena är tvungen att lämna retur. Samuelsson är det som kommer. Han har ett väldigt, väldigt bra skott. En snabb handledare. Tärnström igen. Spelade till Samuelsson nyss. Tärnström och Joakim Eriksson. Det är lite långpassningsövningar. 5-4 i Karlstad. Powerplay. Färjestad. Hammer i målskyttar. Oerhört dramatiskt i Karlstad alltså. Modo riktigt illa ute i den kvartsfinalserien. Här är det slut på den tredje perioden men inte slut på matchen alltså. För andra kvartsfinalen i följd så går det till förlängning. Sudden death mellan Linköping och Södertälje. Han är god. Övertid. Sjöberg beredd. Alla beredda. Frågan är hur lång denna förlängning kommer att bli. Första målet avgör alltså. Det är därför det heter sudden death. Senast tog det 4 minuter 6 sekunder. Då var det just Andreas Pilan som hade sista stora chansen i ordinarie tid i den här matchen. Södertälje i vitt och rött alltså. Linköping i helblått. 3-3 efter tre perioder. 2-1 i matchen till Linköping. Södertälje måste ha med sig en seger här i någon av de här två matcherna. Det är ju match här på lördag igen för att vara kvar i den här kvartsfinalen och vara kvar i SM-slutspelet. Envall. Timmy Pettersson upp med pucken. Och det är Benström som langar iväg där ner mot kortsargen. Thomas Johansson. Vi talade mycket om tålamod inför matchen. Är det det som gäller nu också? Jag tror inte det är så mycket tålamod. Det gäller att inte tappa positionen naturligtvis. Man kan inte åka och vänta i ett sadel utan man måste ta lite chanser också. Faktiskt, men ändå räkna rätt på något sätt. Ibland kan sådana här sadelspel bli väldigt, väldigt öppna. Sen när tiden går och blir långa, då blir det segt bara. Trötta spelare naturligtvis. De spelar som sagt varannan dag. Det var sadden förra matchen också som både tar fysisk och psykisk kraft ur spelarna. Alltså det har båda lagen gått på lite folk får man väl säga. De har inte gått på i stort sett. Möss och Håkan som skjuter. Tre kedjor. Ja, exakt. Peltola där nere. River loss pucken. Stanja vaken vid stolpen. Parvainen.
Melin har ju ändrat i kedjorna ganska rejält under matchens gång. Peltola försöker igen till Tarvain. De som samarbetar om det första målet i matchen. Ja, nej, det låter Peltola vila den här byten i slutet av matchen. Nu är han inne igen. Ja, han gör det här väldigt bra just nu, Peltola. Pil är där borta vid bortre stolpen och det var uppe för ett ögonblick. Tärnström. Södertälje pressat. Puck till Icing. Ja, och vi ser också att och jag tycker att jag har ingen kritik på, men vi kan i alla fall notera att Sjöberg har en helt annan nivå nu på sin bedömning än vad man hade tidigare i matchen. Så nära det var att Pil fick pucken vid bortre stolpen alldeles nyss. Och då var Stanja vid den andra stolpen naturligt nog. Peltola gjorde det här väldigt bra 3-4 gånger om. Titta här. Titta på Pil nummer 2 där. Där är han igen. Får inte ner klubban i rätt tid. Det är hårt uppvaktad vid bortre stolpen också. Ja, Samuelsson. Samuelsson ligger på där. Mikael Samuelsson. Bra start av Linköping här i förlängningen. Det var faktiskt så i förra matchen också då, att Linköping vågade lite mer faktiskt. Man hade 4-1 i skott, 4-1 i skott på de 4 minuterna. Strax innan de gjorde det avgörande målet då, så hade faktiskt Södertälje en 2-1 situation som kunde ha slutat illa för Linköping, men nu vann de alltså genom Andreas Pils mål. Han tog vara på retur på eget skott. Nu dör med alltså in igen och spelar med nordamerikanerna med Thornton och Holder. Thornton! Ja då! Evelid. Kukko. Gäller att stå upp här vid blålinjen. Titta här. Döme. Jobbar bra där, riktigt bra. Thornton igen, som har varit bra hela matchen. Evelid. Döme framför kassen. Riktigt farligt. Kolde var där också. Jakob Karlsson fick undan pucken. Och där var det Södertälje som gjorde det som Linköping gjorde nu. Men när man väl får tryck här från något lag verkar som, då blir det ett långt tryck. Per Eklund. Popovic åker med honom runt kassen. Följer honom hela vägen bort. Och tar pucken så småningom också. Tärnström, ny icing. Icing. Det är nog riktigt av Hallin att köra in Döme där, för han är väldigt oberäknad och rätt så löst så skapar han ett friläge bara. Han har en jättechans här. Ja, han är framme och stöter. Sen hade du Thornton sitt skott här. Det är ett ganska tungt skott strax utanför. 17 om man hade täckning på det norren om det hade gått med någon decimeter vid sidan. Lång, lång puck. Rakt upp till Thomas Johansson. Morrison. Knubel. Mike Knubel. Thomas Johansson igen. Stanja, det var en farlig puck det där faktiskt. Ja, vaket, mycket vaket av Stanja att stöta ut den här. Alltså, Knubel fått den alldeles. Knubel drar till därifrån, bara vänder om och slår till. Timmy Pettersson. Norebäck. Förståndigt att få pucken ur zon, det är det som gäller i de där lägena. Benström jobbar i nästa läge, byten i bägge lagen. Thomas Johansson friskar på därifrån, det har lönat sig förut. Och Stanja såg lite överraskad ut igen. Han gick ner så konstigt för att han gick ner med ena benet lite snett. Då kan det bli en glipa där, men nu får man ju täckning i anfallszon. Och då är det bra betalt på det skottet. Thomas Johansson. Rastislav Stanja. Hög procent som ni ser. Jag har bägge målvakterna över 90%. Peltola vinner tekningen. Kiel trycks av Samuelsson igen utefter färgen. Joakim Eriksson. Viktigt att vinna närkampen och nu är det ganska jämnt i närkampen. Södertälje var ju i början av matchen väldigt mycket bättre just i närkampsspelet. Det gäller inte riktigt längre. Peltola, ny framspelning. Titta här. Stanja har pucken i plockhandsken. Ja, nu klarar de sig faktiskt bara på att de håller fast så pass hårt över Tälja. Och de sliter och kämpar i Linköping för att komma loss från alla fasthållningarna. Men det blir ett sånt spel i ett powerplay. Vi ser här hur Joakim Eriksson, det är ganska långt innan han håller på. Det är nära Tarvanen fläcker in den pucken. Men bra fångat av Stanja. Ja, mycket. Inte långt bort nu.
Hög stämning förstås. Publiken får valuta för pengarna. Thornton fortsätter att vinna pekningar. Döme. Husko. Fransén stängde till i mittzon. Klaren har lite sen där. Ordnar sig ändå. Bylov. Råkar efter den där pucken. Stanja stannar den. Evelid. Döme tappar pucken till Fransén. Fransén in framför buren så att han kan sluta illa. Husko tar undan Bylov framför buren. Och som sagt, det krävs det mycket för att det ska bli utvisning. Ingen riktig fart på skottet från Thornton. Bra spelat igenom Norrland. Men där han inte Bylov med riktigt och kunde ha blivit farligt. Han är vaken Norrland. Ja, gör en väldigt bra pass där. Kanske lite... Ja, man kan inte säga att det är målvaktslarvpassare. Så är det Thornton skott. Och sen igång direkt. Och det är Bylov som inte hinner med riktigt att få rätt position. Det här kan vara lite lurigt för Södertälje också. Om de tror att det blir blockering och tekning där nere. Sen har han satt fart på spelet och han når ju långt med passningarna också. Kommer till andra zon och då blir det 3-4 chanser där. Strax framför blålinjen så är det Täljesson. Tyvärr är det diverse störningar, både på bild och ljud härifrån, men vi fortsätter. Det är alltså inte fel på era apparater utan fel på sändningen just nu. 9 minuter. Ja, där fick vi en utvisning. Det var Burström som gick i backen. Och då åker en Linköpingsspelare. Jag tror att det åker en varje lag. Tar en slashing där. Jag vet inte, han borde väl... Jag såg att Burström gick i backen här utanför spelet och det är möjligt att Sjöberg såg det också. Morrison nu. Tid 8.52. Alltså, och utvisningar från publiken. Ja, men han ska inte ta den här utvisningen. Han har inte tagit något annat heller. Det här var ju dessutom inte... Ja, det var dumt tycker jag. Han slutar blåsa, kan han sluta blåsa helt och hållet. Det är ett bra läge för Södertälje nu. Avgöras nu. Bra tekat. Per Eklund. Tärnström. Matchens senaste målskytt. Kommer fram bra på kanten. Joakim Eriksson. Hittar inte målet. Envall iväg med pucken. Åker ut och byter. Ja, Envall har varit en av de absolut bästa spelarna i Linköping idag. Väldigt uppoffrande spel, både 4-5. Samuelsson med den passningen, ensam Södertälje-spelare och de andra ute och byter. Många trötta huvuden och ben där ute, det ser vi nu. Samuelsson där borta, Norrena först. Tärnström tappar pucken, ingen ordning på detta powerplay. Limatainen omåkt av Peltola och där är Stanja före Peltola. Håkansson går in hårt. Tappar pucken och det gjorde han kanske inte rätt i. Tappar ju två spelare där också då. Södertälje. Och där kommer han långt benstret och spelar bra. Tärnström kan inte få tag på pucken framför buren. En passning för mycket kanske. 50 sekunder kvar av powerplay för Södertälje. Oj vad de är trötta där ute. Hoko. Evelin. Holder där borta. Hemström, Thornton. Mycket bra jobbat av Kristoffer Norgren. Och hårt på Thornton och spelet fördröjs. Det är 20 sekunder kvar av powerplay. Där Fransén tar pucken. Ja, de grejer det här Nilköping.
Men ni ser hur det ser ut där ute. Nej, det är ju trötta kämpar överallt. Jag måste skratta nästan. Farten. Här kommer chans kanske. Nej, Döme får inte tag på pucken. Linköping fulltaligt i sig själva. Döme. Där kommer skottet. Hävelid, bästa chansen. Kommer det en chans till? Nej. Hoko ner med pucken. Tolfte minuten av förlängningen. 3-3. Första målet avgör. Brandon Morrison. Linköping grejer det där. Söderström. Magnus Johansson på vinst och förlust, men han fick inte in pucken framför kassen som han ville. Thomas Johansson upp i nätet vid sidan av målet. Avblåsning, tekning, tid 11:27. Stor dramatik i Linköping. Ja, man ser också att spelarna är väldigt, väldigt trötta. Det här powerplay det var inte till riktigt. Det var bara Niklas Hevlis skott då i slut. Ja, det var de faktiskt 5-5 till och med. Här har vi ett bråk där Fransén tar med sig två herrar. Killar, ja. Och så blev de liggande där ett tag och fightades. Och vila. Tekningen går om. Jag ser de plockar in en spelare då och då som har vilat länge. Nu har Söderström inne och spelar faktiskt för Knobel och Morrison. Magnus Johansson möter upp där borta, får inte riktigt tag på pucken. Knobel får det istället. Mike Knobel vänder om. Ingen utvisning. Det är bara publiken som visslar, inte domaren. Södertälje kommer de ur zon. Ja, det gör de. Bra fart på Benström dessutom mot Magnus Johansson. Två bra skridskoåkare. Här är Söderström. Han har Morrison med sig där borta på andra sidan. Går själv. Lämnar över så småningom till Morrison in framför buren. Där var Knobel. Kom inte åt. Söderström. Pil. Ja, det är bra pil. Får ner pucken. Envall. Håller undan. Finne Pettersson ensam framför buren. Håller undan. Peltola. Nu är de illa ute i Södertälje. Peltola. Pucken framför buren tillfälligt. Pil är där igen. Ja, han sticker nästan varje gång nu, Pil. Det är det Karl Johansson har sagt. Bra fart. Ja, det är bra gjort Robert Karlsson. Ja, han är modig där. Alltså. Han kliver fram i första stolpen och tar det där lite otäcka. Peltola har med sig Håkansson på andra sidan. Håkansson går på mål. Peltola skjuter rakt på back. Och Svajsing. 13 minuter, sånär som på en sekund, har vi spelat av den fjärde perioden. Ska det bli en femte också? Längsta saddenmatchen genom tiderna. Ja, det är en bit dit som ni vet. Leksand-Färjestad. Men det kan bli en mycket, mycket sen kväll i Cloetta Center Linköping. Ja, den höver på till slutet av sjätte perioden. Stämmer det. Jag har pekat igen av Joakim Eriksson. Naturligtvis fick ordning på pucken där till slut. Såg lite vingligt ut för Norgren för ett ögonblick. Som sagt, det är misstagen nu som kan avgöra. Thornton räddar kvar pucken i anfallszon. Dömer. Retur. Thornton. Jajamän, nej. Han får inte in den bakvägen. Jag trodde det ett tag. Men där ligger Norren och har pucken. Fräckt gjort av Thornton. Väldigt snabbt rundade han kassen. Och försökte med backhand lyfta in pucken. Det fladdrade till i nätet. Ja, det var klubben i Skisko som var där. Men visst gör han det bra. Han vickar sig fram också så han skapar hela läget. Här går han runt buren och sen... Ja, det är inte långt bort, hörru. Scott Thornton. Så där nära är det alltså. Titta, han får ut klubban norrerna. Ja, det är starkt det också. Han fick en närkampssituation tidigare med Tim Eriksson. Och den vannar ju bara på kilorna. Thornton fortsätter att övertyga en av matchens bästa spelare. Jag har inte sett honom så här bra de tidigare matcherna som han har varit idag. Det är inte bara tekningar.
Här är en kille som har tekat bra också hela matchen, Erik Norbäck, men det gör han alltid. Ja, för några år sedan var han elitseriens bästa tekare. Får inte fortsätta nu, nu tar det istället Burström över tekandet. Eftersom han var lite för ivrig i Norbäck. Så byter vi då, så att spelarna står i rätt positioner enligt tekarna. Morrison väldigt mycket speltid som ni märker. Johansson, du tittar Morrison, genomskådad. Och så offside. Och Norbäck hann inte ut när Benström gick in. 13.34. 6 minuter, 26 sekunder kvar av den fjärde perioden. Det har faktiskt varit en hel del chanser man ser till den här perioden. De här 12-13 minuter, nästan 14. Magnus Johansson. Igen, får loss pucken där faktiskt till Knubel. Popovic, en ball, två bjässar, brakar in i sargen. Pernström får inte pucken ur zon. Popovic ligger kvar där på isen och reser nu. Tar en fight med en ball framför buren, som ni ser. Och där kommer pucken, Thomas Johansson. Thomas, Lilla, du måste träffa mål där, vi pratade om det i pausen. Bra spelat av Morrison där, och Knubel. Mikael Samuelsson, publiken visslar för Peltola, gick i däck mitt på isen. Oj. Ja, det blev en bra dragning av det där. Joakim Eriksson, bra passat också där då. Nej, Norren är klarar. En gång till, runt kassen. Robert Karlsson gånger två. Ja, han är orört, han är så frän Karlsson, han vill bara in framför målet. Och Norren vill lira. Ja, det är bra. Och lirar, halvvägs ur zon. Och så blir han om kullår på vägen ner igen av, jag tror det är Ternström. Krock där i zon, det såg inte domarna. Ja, men det är, någon av domarna måste se det där. Norrna får vara med och lira igen. Gick alltså ordentligt i däck där när han skulle backa tillbaka till målet. Och samtidigt en Södertälje-spelare på väg ner för att hinna ner i zon. Fransén kommer fram, skjuter. Rakt i magen på Stanley. Det var det i masken. Ja, det var masken. Den låter vi helt riktigt av där. Men Stanja tar av sig masken och pustar ut. Många måste pusta ut. Det är 15.27 på klockan. 21. Ja, bra, det är bra av Norrna att vända. Det är han som vänder spelet så att det blir spel i andra zon då. Sen som sagt så blir jag ju pååkt in i egen zon. Alla tre domarna tittade på vad som skulle hända i andra delen av banan när de åkte ur och ingen tittade bakåt. Stanja räddar med masken alltså. Fransén, ganska bra skott. Bra tekat också av honom. Jakob Karlsson skjuter. Kim Eriksson, Koko och Eklund brottas framför målet. Eklund är den som vinner närkamperna. Drar han in pucken också? Nej. Försöker bakom mål igen. Koko ville bara ursjunga med den här pucken. Jakob Karlsson. Skotten ser ut så där. Fjärde perioden. Thornton. Eklund. Fransén. Mycket Södertälje ett tag, men nu har Linköping kommit igång. Bra gjort av Stanja. Eli var kylig där i de där ögonblicken. Ja, Norrna kommer alltså farande i luften och studsar till precis framför honom. Ja, Norrna hade ju satt igång spelet där, men jag tror det var smartast ändå. Men nu får vi se vad som händer vid tekningen. Att ta ett break nu, för man måste ta många byten. För det är vissa spelare som man går ju på kort om folk ändå alltså. Fyra minuter, lite drygt kvar av den fjärde perioden. Ni som ville se film här får förlåta oss. Sånt här kan man ju inte förutse. Vi måste ju följa den här matchen till slut naturligtvis. Utvisning, armbågstackling. Han hittade en utvisning lite då med ojämna mellanrum. Men det är Popovic som ska ut. Ja, han åker på en armbågstackling och det är en smaksak när man kan ta en. Det har ju varit på båda hållen hela tiden. Jag tycker det är svårt det där för en domare. Vet, antingen släpper du helt. Det här är ju mittzonsgrejer han har tagit två utvisningar för. Jag tycker ska han ta utvisningar i det här läget, då måste han ta när det är någon målchans inblandad, inte i mittzon.
Ja, det var det jag trodde att han skulle göra också, att han bara skulle ta för riktigt rejäla regelbrott i samband med avgörande situationer. Ja, men det nu kan... två mittzonsutvisningar istället. Ja, två riktiga som egentligen är skitutvisningar som inte har gett något av lag någon fördel egentligen. Och så får man ett powerplay. Och där kommer fördelen då för Linköping i två minuter. 16:10 på klockan. Och vi väntar fortfarande på att Knobel ska skjuta i den här matchen. Jag tror inte det är ett skott. Nej, jag tror inte heller det. Där blir han av med pucken. Men Magnus Johansson och Thomas Johansson håller den kvar vid blå linjen. Magnus Johansson. Joakim Eriksson. Ja, det är bra jobbat. Han är alltid bra, men glömmer nästan bort hur bra han är. Iväg med pucken, Jörgen Benström. Liten rundtur. Norrena håller i den här gången. Ja, är det någon som vill ha den, tror jag. Magnus Johansson. Man bara stod där och tittade på, ja. Tjänade den 20 sekunder. Thomas Johansson. Där borta är Morrison som ska föra spelet. Bra utav Tärnström att gå rakt på Knobel i det läget. Morrison, ja, passningen. Klarar faktiskt Johansson kvar i zon. Envall försökte sig på en fräckis men fick inte pucken mellan benen utan träffade sitt eget ben istället när han skulle lira Morrison. Och här går det inte fort, Johnny Werke. Det är som sagt trötta spelare i bägge lagen. 50 sekunder kvar av powerplay. Slutet av fjärde perioden. Då blir det ingen bra powerplay, men det är målen nu ändå. Stanja bakom ryggen. Ja, gick ju bra. Riktigt bra till och med. Han hade vågat spelat ändå på hela kassen. Var ju tom. Ja. Hävelid undan med pucken. 30 sekunder kvar av powerplay. Peltola. Nu ska vi se då. Ja, ingen riktigt bra passning. Håkansson får den längst ut på klubban. Timmy Pettersson vänder till Peltola igen. Sista sekunderna av powerplay för Linköping. Ska det avgöras nu? Peltola. Pil går på mål. Parvainen. Peltola. Ja. Gjorde han ju bra. Träffade inte foten på sig själv. Peltola. Här kommer passningen till Pil. Ja, du Kalle Johansson. Så nära var det. Andreas Pil. Södertälje fulltaligt just i detta ögonblick. Hinner han ner och försvara också. Ja, det gör han. Thornton. Där är han, Popovic. Går rakt på Tarvainen. Gjorde han ju bra. Och tar pucken också. Peter Popovic. Utvila då efter två minuter ut i sinspåset. Men det ser så segt det. En och en halv minut kvar av fjärde perioden. Fortfarande 3-3. Sin pucken gick till nu genom målvården. Se upp nu Tärnström. Eller Nordbäck som blir av med pucken bakom kassen. Nej, det är Tärnström. Oj då. Ja, som sagt, det kan hända mycket nu. Renström i en underlig situation där han plötsligt tappar klubban bakom sig. Ja, den fastnade nere vid sargen vid isen. Samuelsson, bra tackling. Nu då? Norrena ser det så snabbt han är när han tar pucken, lägger ner den och spelar ut den. Nordgren tänkte spela utan hjälm, vad tänkte han på? Nu hade han utgjort honom att ropa in honom i båset. 30 sekunder kvar av fjärde perioden. Tim Eriksson. Inte mycket till hockey nu som vi ser. Det är det vilja, gnista, kämpa. Icing. 15 sekunder kvar av den här fjärde perioden. Tekning i anfallszon för Södertälje. Var det? Här fastnade alltså klubban. Ovanlig situation. Var tog klubban vägen? Benström får ta sig tillbaka och hämta upp klubban och fortsätta att lira. Och sen hade han faktiskt i situationen efteråt ett skott mot Norrena, men det var inte allt för farligt. Ja, båda lagen när man får spela powerplay har levererat alldeles för lite puckar in på målvakten. Just med ett sånt här saddenspel, då ska man bara lyfta in dem på mål, in på mål. Inte tro att man kan finlira bort dem, det går inte. Sen stöttar du då på något skaft eller någonting och som sagt, Linköping har ju pil där inne. Han står ju bara och viftar runt och han kan ju träffa rätt som det. Det var ruggigt nära att han gjorde det där avgörande målet nyss när Peltola, och det är ju Peltola som ska lägga fram de där passningarna, la fram pucken. Som
Peltor är det vassaste vapnet i Linköping när det gäller passningar ikväll, inte Morrison. Ja, det är klok, Peltor. Nu blir det ingen mer mål den här perioden. Slut på den fjärde perioden, inga mål alls. Och publiken sorlar lite. Och sitter naturligtvis gärna kvar och väntar in den femte perioden i den här matchen. Första femte perioden i Cloetta Center, det är ju inte så konstigt för en ganska ny byggnad. Södertälje har aldrig spelat en längre förlängning. Inte Linköping heller. Linköping, det är ju inte heller så konstigt eftersom de inte varit i elitsammanhang så förfärligt många år. Södertäljes längsta förlängning tidigare, 16-13, fjärde perioden, Modo förlust 1988 med 4-3. Lite historia, ni fick ju historia där om den längsta förlängningen också. Och det är möjligt att den återkommer i bild om det här fortsätter. Som Eugene O'Neill sa i sin kända pjäs, lång dags färd mot natt. Timmy Pettersson. Peter Popovic. Södertälje alltså i vitt och rött. Och så tappar Magnus Johansson pucken, kan bli överstiget. Bäck är där och rotar vid sargen. Han har gjort ett enda mål under grundspelet. Då är han farlig också. Det är han som är bakom buren nu, men han blir av med pucken. Den här kedjan i Södertälje har fått spela ograverat hela matchen faktiskt med Burström och Benström. Thomas Johansson spelar fram till Envall som har varit väldigt, väldigt het hela matchen. Den hetaste Linköpingsspelaren. Offensivt sett när det har gällt att ge järnet så att säga. Ja, han var väl en av dem som gjorde att de i alla fall började ta för sig ordentligt på banan. Men han är ganska trött nu, säger han. Seger, han åker och byter kvick. Här har vi en lurig kille som Micke Samuelsson. Tarvainen ut med pucken till Söderström. Söderström vet vi också är en lurig herre när det gäller passningsläggning. De har tre sådana där. Peltola, Morrison. Söderström då, som inte har en glänsande säsong bakom sig, men vi vet vad han kan i sina bästa stunder. Precis som Magnus Johansson, tillbaka alltså där han började i Linköping. Tempot naturligtvis inte särskilt högt uppdrivet. Två trötta lag. Man checkar ju inte sådär sten och får checka, utan man väntar ut och så ligger man på när man i stort sett nästan har pucken själv bara. Ja, det är två lite förvånande utvisningar i den förra perioden, bägge i mittzon. Men ingenting hände direkt av avgörande betydelse under de där utvisningarna. Tycker jag är rätt skönt. För att var lite omotiverade som det kändes bägge två med tanke på vad som hände i övrigt längs sargerna. Titta här! Han kommer hela vägen, han gör! Kyle Calder avgör! Han skar in förbi backen och förbi målvakten Norrena. Och nu vill bara Linköpingsspelarna ut ifrån banan, medan däremot Södertäljespelarna åker mot sin publik, den lilla klacken där bakom Norrenas mål, och jublar. Ja, han gör det fantastiskt bra, Kyle Calder. Hans andra mål för kvällen. Och det såg ganska ofarligt ut från början. Hela vägen. Och så plötsligt knallar han vidare. Men det är i alla fall rätt kedja som var inne. Thornton, Böhme och Calder. Vilket vackert mål han gör. Han filmar Norrena också. 2 minuter, 5 sekunder, femte perioden. Och visst känns det ganska rättvist ändå att nu får Södertälje också vinna en av de här tre jämna matcherna. Det är helt riktigt. Nu är det 2-2 i matcher. Och så här gör han. Det är snyggt. Alltså, han ska inte komma förbi där, men han gör det väldigt, väldigt bra. Norrena tror att han ska åka vidare. Och Kristoffer Norgren släpper honom förbi sig. Ja, men det ser så ofarligt ut hela vägen. Och ganska typiskt. Det är ingen slumpmål. Det är ett vackert mål. Men det kommer till på ett lite konstigt sätt ändå. Det är bra gjort av Calder. Det är kanske ett typiskt NHL-mål. Det får väl Kalle Johansson kommentera ifrån studion. Men nu står det alltså... Det är inget NHL-mål heller. Helt jämnt mellan de här bägge lagen. Och Linköping kan inte längre avgöra på lördag. Snyggt gjort. Kyle Calder, alltså den stora matchhjälten naturligtvis, för det där är en soloprestation. Han gör det hela vägen nerifrån, det är starkt gjort av Calder. Vad är det som händer, Roger?
Ja, jag vet inte. Det är Norgren som inte riktigt hinner med i, när han rundar honom. Ja, det är som det. Norgren var trött antagligen. Mm. Känns det som en kalldusch när sånt där inträffar? Ja. Plötsligt är det slut bara. Ja, visst. Så är det givetvis. vi har väl haft turen med oss de andra två matcherna här nu, så att, det var väl deras tur den här gången. Vi får väl bita ihop här nu och ta nya krafter på lördag. Ja, det var ungefär vad vi sa också. Det tycker jag är bra att du också kan säga i den här motgångens stund. Lycka till på lördag då, Roger, och tack för att du ställde upp. Roger Melin, lika stor i framgång som i motgång. Ja, det är grejt. Ni hade en hjälte i ert omklädningsrum. Ja, det var ju härligt. Och han har inte varit med på våran sommarträning, kan jag säga. Så Inge har ingenting med han att göra? Han sommartränat? Nej, jag tror inte det. Om vi ska vara ärliga. Nej, men jo, det är ett viljemål det där. Ja, ett jävla ryck han har alltså, och det har inte vi sett förut det där, för att det var passa bra. Norgren hade inte sett det heller tydligen. Nej. Det bara svishar till där, så trycker han in pucken. Och vi har sagt det, och till och med Melin sa det, att ja, lite skönt kändes det ju att ni inte åkte på en smäll till med uddamålet. Ja, det tycker vi också givetvis, men, ja, men vi känner ju ändå att vi kommer studsa tillbaka vad som än händer, så kommer vi studsa tillbaka. Det är mycket karaktär i omklädningsrummet, och det visar vi idag ett par gånger, så att här, det känns kul. Och nu bjuder ni in dem till Södertälje. Ja, jag frågar lite. Jag tycker Thornton och den då, och Cole Farmer och Thornton var väldigt bra idag. Jag har inte sett dem så här bra tidigare. Nej, men du... Jag ser inte alla matcher. Nej, du ser inte så bra heller kanske. Väldigt gammal Anka. Nej, men det har du rätt i, Anka. Men alltså, det finns kvalitet. Det är likadant i omklädningsrummet. De har ledarskap där inne som är ovärderlig inför såna här uppgifter. Och det är jättekul allihopa. Bara gratulera. Tack, och så laddar ni om. Ja. Vad gör ni nu? Ni blir kvar i Linköping förstås. Ja, vi käkar pasta i 24 timmar. Grattis. Ja, bra. Ja, tack, bra. Hej. Ja, Melin stod i motgången stund och Hallin också stod naturligtvis lite lättare i framgången stund. Ja, det är inte så svårt. Nej. Och Kyle Calder, vad vill du säga till honom? Grattis. Congratulations, Mr. Calder. What happened? You know, I got a pass from Robert there, and just streaking down the wing, and you know, he made a great pass. You know, came onto my stick, and you know, I knew I had to get going, and so I kept my feet moving, and I got by the guy, and I was able to tuck it in. Very nice move. Yeah, it was pretty nice. You know, I wasn't sure if he was going to move over, but you know, he moved over just enough, and I was able to sneak it in. Even Mr. Hallin was a little bit surprised over your speed. Oh, yeah? Well, I think I surprised myself a little bit too, myself. So, you know, I just knew I had to keep my feet moving and, you know, take her to the net as much as I could. And he was talking about summer training in the interval, but he said, I don't think Calder has any summer training down here. Well, that's what we do. We train all year long, and, you know, it just pays off in the end. What happens Saturday? Saturday, you know, we got a big game here. You know, they're going to come out flying. They're a really good team. So, you know, we just have to match them and match their intensity. They're a really good club over there. They work hard. So, you know, we're just going to have to come out and work hard as well. For a couple of hours now, you're the hero. Yeah, just a couple hours. But, you know, it's a team effort. You know, we played well tonight, I thought. And, you know, even when we were down 3-2 there in the third period, you know, we didn't let ourselves get down, and we just kept going hard. Congratulations and good luck Saturday. Thanks guys. Thank you. Kyle Calder, den stora matchvinnaren. Det får man väl säga. Han gjorde första målet, han gjorde sista målet för Södertälje. Det är klart. Vad sa han? Jag hörde inte allt, för jag satt och småsov. Han sa att han hade tränat hela året runt i alla fall, det hörde jag. Och sen snikade han runt den där backen och fick ett bra läge. Och han var ju naturligtvis stolt över hela killarna i laget. Exakt, och nu är det bara att ladda om. Han är hjälte ett par timmar till, men nu gäller det ju att satsa på lördagsmatchen då han trodde att Linköping kommer ut med full fart. Och det är ett bra lag vi möter, sa han, men kände det naturligtvis precis lika skönt som alla de andra i Södertälje att de äntligen fick vinna en av de här nu fyra jämna matcherna. De har vunnit två av dem och det står 2-2 i den här matchserien. Det hade vi inte trott. Södertälje är en stor överraskning, en positiv överraskning tillsammans med Djurgården i slutspelet så här långt, och det är ju strålande som Södertälje. Och de spelar ju med en härlig optimism nu i Södertälje. De kommer, som Anders Hellbring sa före matchen, 5-12 kom de in i slutspelet, och nu går de. Medan, vad är klockan nu då? Är det 5-12 också eller? Ja, hon är för 10:15, men, men det är det de går på lite grann, medan Linköping faktiskt har ju lite mer tryck på sig. Okej, så här såg det ut i matchen. Det var Linköping som tog ledningen. Tarvainen.
1-0. Kyle Calder hette han alltså. Han gjorde 1-1. Samuelsson, Mikael Samuelsson prickar ett mellan benskydden på norrerna till 2-1 efter en period för Södertälje. 2-2, ett slumpmål. Thomas Johansson lyfter in pucken. 3-2, ett mycket vackert mål. Här är det 5-3 spel, nu är det 5-4 för här precis kommer en Södertälje-spelare in. Då klipper han till. Magnus Johansson välplacerat säkert. 3-2 och Linköping leder igen. 3-3, Tärnström. Och så då avgörandet. Ett par chanser. Där var Pil vid bortre stolpen, det var fjärde perioden. Bäckan som inte vill ända fram, men det är nära där att dö med och trycker in pucken på returen. Och fortfarande i fjärde perioden detta alltså. Det här är ju jättechansen som dyker upp så småningom. Titta här. Thornton via Fransén. Men kan ni tänka er att Norren har lagt ut klubban och stoppar den där pucken också. Den är på väg in via Fransén som ni ser. Men Norren har klarat det. Så nära var Thornton att avgöra. Och nu händer det. Ute på högerkanten. Pucken från Döme. Ja, Döme är. Först är det Hock och sen är det Döme. Sen är det Kolder och sen är det mål. Exakt. Han gör det väldigt, Hallin väldigt bra. Hallin sa Döme. Och det var ju nära. Han blev passningsläggare. Men det är Kolder som gör målet nästan helt på egen hand. Ja, ja, men säg att det var bra gjort av Hallin då. 4-3. Kyle Calder, stor matchvinnare som sagt var, och 2-2 i den här matchserien. Och det innebär alltså att Södertälje har garanterat sig ytterligare en hemmamatch oavsett hur det går på lördag. Och det var inte många som hade trott när det började. Nej, absolut inte. Men det är svårt att hålla på och tippa de här matcherna. Det är ingen, nu har de vunnit på bortaplan båda lagen. En hemma och en borta var så att säga, så det är väldigt svårt tippat. Vi tittar på statistikskyltar efter att ha sett glädjescenerna. Kyle Calder, alltså den stora hjälten. Här har vi skotten, här har vi teckningarna och här har vi utvisningarna. Det är bara att titta och suga i sig. Säger de något speciellt tycker du? Nej, alltså, ja, Södertälje var lite rappare och starkare i sardenspelet. 10-5 och sen ja, det här var ju bara ett och vann fler teckningar och vann fler teckningar under matchen. Och de var lite hetare kändes det som. Men jag trodde att när Linköping gjorde 3-2 då i början rätt tidigt i tredje perioden att de kunde kontrollera det. Men som sagt, för många spelare på plan tror jag det var. Och så fick man spela 4-5 och då blev det kvittering. Det känns ändå rättvist för att de har ändå fått de här marginalmatcherna, två stycken med sig, Linköping. Så det var ju naturligtvis vettigt att till och med Melin kunde erkänna det. Ja, att man kan inte ha tur hela tiden. Ja, det här var intressant. Det var kul och det var långvarigt. Det ska inte bli mycket långvarigare nu. Nu släpper vi till studion i Stockholm. Kalle och Niklas får avsluta. Tack så mycket. Och Ankan, du kan väl stanna på McDonald's, är ni värda? Jag vet att Arne tycker om att gå dit emellanåt. Tack för ikväll. Ja, lika två i den här matchen och lite rättvisa skipad. Södertälje fick marginalerna med sig. Ja, det tycker jag. De har jobbat stenhårt i fyra matcher och haft lite otur förra matchen. Tycker jag de har det bättre laget genomgående i tredje perioden och övertiden. Så att då var det deras tur. Och Chicago-spelaren Kyle Calder fick avgöra. Han kan vara inne på Scott Thornton och han kändes ju mer trolig egentligen. Ja, det är ju sådär. Men de här killarna har en oerhörd vilja. Och när de ser den där lilla chansen och tar pucken till mål istället för att gå runt och stoppa och svänga ut åt andra hållet så tar de den chansen. Man går direkt på mål. Jag är lite förvånad att han drog tillbaka den och gjorde en sån fin avslutning. Alltså, jag trodde han skulle gå in och trycka målvakt och allting över mållinjen i så fall. För Norrna var ju, han var ju het. Vi såg den här redan han gjorde med klubban på Thorntons möjlighet. Mycket bra. Så att, han såg ju svårt ut att överleva.